Positive. Hej och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Varje timmen. Och precis som vanligt så heter jag Thomas. Och jag heter Lars. Idag ska vi göra en uppföljare på ett tidigare avsnitt och återigen prata om remakes, eller hur Lars? Ja, det ser mycket bra. Och då har vi systematiserat det hela på följande sätt. Vi tar och börjar med tre stycken 50-talsklassiker, mer eller mindre, i sci-fi-skräckgenren. Mm. Det här är titlar som ni har hört tidigare. Och sen så jämför vi dem lite grann med deras remakes från skarven mellan 70- och 80-tal. Mm. Titlarna vi har på bordet är The Thing from Another World 1951, Invasion of the Body Snatchers från 1956 och The Fly från 1958. Alla de här tre är baserade på litterära förlagor. Och de nådde väl varierande grad av framgång när de kom. Mm. Ganska respekterade efterhand. Ja, det kan man väl säga. Men jag skulle ändå säga att det är gemensamt för de här tre att deras remakes är mer populära och mer vidaspridda idag. Mm. Mm. Vi ser dem nästan, det är nästan svårt att se förbi att det inte är originalen. De som gjordes på 70-80-talet lite grann. Ja, det såg man säga. Framförallt The Thing från 1982. Mm. Där de har kapat den här fantastiska titeln. Mm. För de här filmerna ska vi säga också, de har ju fått remakes gjorda på remakesen också. Mm. Så det finns ju 2000-tals varianter av de här också. Men jag tycker att det perspektivet tog vi lite sist när vi pratade om remakes. Mm. Då tog vi originalfilmer från 70-80-talet och deras remakes på 2010-talet. Mm. Så nu tycker jag den här jämförelsen känns ju ganska spännande då. Mm. I relation till det också. Om du är legitimerad psykolog, skicka din preliminära Aspergers-diagnos till vitaminpodcast@gmail.com. Vi ska idag titta lite grann på potential i originalen och sen hur den här potentialen förvaltas i deras remakes. Mm. Och sen så vill jag tillägga också, för du sa att det var ju sci-fi. Mm. Det här slumpades lite grann. Mm. Och sen så kom vi på också att, alltså sci-fi-skräck då, och sen så kom vi på också att alla de här tre filmerna har gemensamt att de centreras kring att en främmande organism försöker liksom ta över och härma människokroppen. Mm. Det är lite kul, bara slumpade sig så nu. Ja, frågan är om det är en slump. Det kanske ligger någonting i tidens anda där. Ja, absolut. Efterkrigstid, 1950-tal. Möjligtvis ligger också någonting i tidens anda där, skarven 70-80-tal. Mm. Alltså efter Vietnamkriget och så vidare. Absolut. Och sen är det spännande att de här filmerna görs ganska tätt ihop som kluster. Mm. 30 år senare. Mm. Det får vi se om vi kanske berör också lite grann. Vi har ju talat om horror cycles tidigare. Och det är ju någonting som man konkret kan peka på. Mm. Från gång till annan. Saker och ting kommer igen. Och det här är ju ett exempel på det. Mm. Ganska tydligt. Och jag tänker att det har att göra med att det är en ny generation filmskapare som har vuxit upp med de här filmerna. Mm. Som nu är i 30-årsåldern. Och då kan göra de här filmerna igen. Mm. Och att samhället har förändrats. Mm. Så jag kan vara kritisk ganska sådär mycket till remakes i tanken innan man börjar liksom grubbla på det som vi gör här. Mm. Men det är väldigt intressant att ta skräckhistorier och liksom pröva på nya samhällstyper. För det är det det rör sig om lite grann här. Visst. Jag fick gåshud när du sa att det är 30-åringar som har vuxit upp på de här filmerna. Mm. Bra signal. Kan man säga. Ska vi köra? Nu kör vi. Varje timme. Vi börjar längst bak så att säga med 1951 års The Thing from Another World, i Sverige kallad Fantomen från Mars. Och den har en litterär förlaga i Who Goes There av John Campo från 1938. Regi Christian Nyby. Mm. Tror han är norskättlingen där? Ja, det kan man ju tänka sig kanske. Nyby. Nyby, ja. Nej, men sen så är det lite sådär tvistat om vem som egentligen har regisserat den här filmen. Okej. Okay. Det finns lite sådär snackis som du gör kring Poltergeist också. Ja, visst. Att Tobe Hooper kanske inte egentligen gjorde det utan Steven Spielberg. Mm. Här kanske det var Howard Hawks som var en mycket mer etablerad regissör som folk pratar om att han egentligen regisserade. Ja, okej. Okay.
Men han var kompis med den här Christian Nyberg, så han bara, men tar du credden för det här, för att det är bra för liksom att du, det går bra för dig också här i Hollywood. Mm. Nyberg hade tidigare mest gjort en massa tv-serier. Mm. Mm. Men det blir inget större fel på regin här, va? Nej, absolut inte. Men sen så tror jag att det går att lyfta lite den här grejen att det här är studiofilm. Mm. Så det är en ganska så här fabriksartad produktion. Mm. Så den, liksom, den här auteurismen finns inte riktigt här. Ja, jag skulle säga att den finns inte riktigt än. Nej, jag tänker kanske Hitchcock någonstans kommer lite senare. Ja, Bergman från Valt. Ja, absolut. Mm. Så här gör man film ganska... Alltså det är ganska många som redan har bestämt hur det ska vara. Så vem som regisserar är lite av mindre vikt. Ja. Det blir senare. Det blir intressant att jämföra det sättet att göra film på, tänker jag lite, när vi kommer till remaken sen. Just det. För då är det tvärtom. Mm. Har du läst Who Goes There någonting? Nej, nah, jag skulle kunna ljuga och säga att jag har gjort det. Men det har jag inte. Nej. Däremot så tycker jag mig kunna se ganska mycket litterära kvaliteter i filmens manus. Mm. Vi kommer till det. Mm. Ja, jag tror att den här Who Goes There är en höjdare. Den har blivit framröstad som världens bästa sci-fi novell. Ja, på 70-talet tror jag den var. Ja, okej. Okay. Mm. Men jag har läst lite grann i den. Och den är ju lite speciell i stilen, uppfattar jag det som. Okay. För att den känns som ett manus. Väldigt dialogdriven. Alltså bara korta stycken så här med ganska snabb dialog. Så det ser ut som ett manus som du tänker på pappret nästan. Vet du vad? Sånt kan jag faktiskt gilla väldigt mycket. Mm. Lättläst och lätt att följa. Mm. Ska vi ta bara vad den handlar om? Vi kan ju ta det i ordalag så vi inte behöver berätta vad remaken handlar om också. Har ni sett The Thing så har ni det här. Men alla har inte gjort det. Nej, men kort bara så handlar det om en forskningsexpedition. I originalet är de på Nordpolen. Men i novellen och remaken så är de på Sydpolen. Okej. Okay. Mm. Och de hittar en utomjordisk livsform som visar sig utgöra ett hot mot hela gruppen. Mm. Den här filmen är ju satt med ganska tuff musik. Mycket här dallriga falsetter. Heter det termin? Ja, kanske de här svajiga spökinstrumentet. Det låter sci-fi i falsett på något sätt. Överhuvudtaget en ganska tidstypisk atmosfär. Mm. Men det som kändes lite otidstypiskt för mig var ju titelskärmen. För den ser ut som den gör i 82-modellen. Mm. Då tänker jag att det ser 80-talet ut på 80-talet. Men så såg det likadant ut här på 50-talet. Då blir det sådär... Jag blev lite förvånad och tyckte att det var lite fräckt. Mm. Jag tror att det såg extremt fräckt ut 1951. Ja, det måste... Jag tror ganska mycket i den här filmen såg väldigt fräckt ut. Ja. Så. Mm. Om vi tittar på berättelsen här i The Thing from Another World så är det ju a man's world det är fråga om. Det är väldigt mycket snack om brudar i expositionen. Mm. Och den enda kvinnliga karaktären. Jag tror det. Hon är väl i för sig en ganska rivig tjej. Ja, det får man säga. Mm. Hon har ju stått ut med de här grabbarna på Nordpolen. Någon sorts G.I. Jane. Det finns också en person som är lite outsider i gruppen. Och det är ju journalisten som är där för att eventuellt då rapportera så länge allting går ungefär som planerat. Mm. Det blir ju snabbt en konflikt om hur mycket han får röja om det här. Alltså han är ju på plats, har världens story, vad gör man med det? Mm. Det lyfter ju inte riktigt den konflikten, tycker inte jag. Nej. Det skulle kunna vara en sån här intressant följetong genom filmen. Men däremot så upprätthålls ju den karaktären genom de här små konflikterna. Och sen i slutet av filmen så får ju han en riktig... Då får han verkligen ta plats. Mm. Så det är mycket därför jag tänker att det liksom byggs upp den här karaktären. Måste ju följa med genom filmen så att säga. Just det, håll kvar den tanken. För den här slutscenen där journalisten har ordet. Mm. Det är ju den tydliga så här litterära kvaliteten. Ja, just det. I filmen. Mm. Det är ganska rapp dialog också. Och gemensamt för alla de här berättelserna. The Thing from Another World... Alltså novellen och remaken sen också. Mm. Det är att det är så väldigt många karaktärer som är rätt svåra att pinpointa vem som är vem. Och alltså, de presenteras inte så mycket. Det är lite rörigt. Men det känns lite som ett grepp för känslan av. Ja. Även i novellen när jag läste så bara... Det är bara namn. Och så är, liksom, är de tillskrivna en egenskap i princip. Mm. Fysiken, liksom, biologen, och tekniken, lite grann sådär. Mm. Du kallar det grepp, jag kallar det dålig gestaltning. Ja, men jag bara tänker att det liksom originalberättelsen ser ut så och sen så att de nästan tar tillvara på det i de två filmerna som vi har tittat på. Ja, visst. Skulle man kunna säga att den här filmen är ganska sexig för att vara 1951? Man får ju lite den känslan i vissa scener. Mm. Nu har jag lite svårt att jämföra med andra filmer från 51 och hur fräckt det egentligen var, men när hon, den kvinnliga karaktären... Som har byxor. Ja.
bland annat bakbinder. Pat. Protagonisten. Ja, ska vi säga. Mm. Det är motsvarande MacReady. De har ju inte samma namn här då. Mm. Fortsätt. Du kan fortsätta. Den här bakbundenheten. Ja, men det är lite vågat. Lite sådär. Lite explicit och sådär. Snack också ju. Mm. Och hon kan supa de andra under bordet och sådär. Mm. Det kan ha gått vilt till på den här sessionen tidigare. Ja, får man ju en liten känsla av. Mm. Så alltså det motstånd man kan känna inför den här fruktansvärt fisborgerliga, äktenskapliga atmosfären som genomsyrar många 50-talsfilmer. Mm. Den är ju här lite uppluckrad. Mm. Kanske bidrog det till filmens så här, kuslighet och konstighet under alltså, tiden den kom. Att, ja, här kan vara fan som helst ändå. Ja. Det är ingen att ha kontroll på läget. Och sen på tal om hur svårt det är att jämföra sig med liksom, och sätta sig in i hur den här filmen upplevdes på den tiden, så vet jag inte heller. Nu snackar man att det var lite sexigt och explicit sådär, men att det också kanske var väldigt otäckt. Ja, jag tänkte bort. Ja, jag vet ju inte detta, men jag tycker att de här otäcka delarna i filmen gör dem ganska bra. Mm. Och en anledning till det är för att man inte har så mycket pengar, tror jag. Mm. Och du kan inte göra så bra effekter på den här tiden. Så då håller man liksom nere på screen time för monstret. Just det. Och då, liksom, då byggs det upp som något otäckt genom att de pratar om det. Mm. Och det tycker jag är väldigt bra gjort. Och det håller jag som en litterär kvalitet här. Okay, alltså ja. att det språkliga elementet bär upp det otäcka snarare än det visuella. Mm. Man kan säga att de har vänt lite grann här på den journalistiska principen show, don't tell. De kör ju på tell, don't show. Mm. Mm. Och det funkar. Ja, men det är väldigt bra. Det är väl skräckprincipen istället kanske. Ja, alltså den här alien-figuren som de hittar i isen ser ju tydligen för jävligt ut. Men det är ingenting som vi vet om under en så lång tid. Nej, för jag fick också på tal om litterära kvaliteter så tänkte jag lite grann på Lovecraft. Det här att liksom titta inte på den för mycket för det kan bli galen. Och jag vet inte hur länge vi orkar vara i rummet med den här. För de har liksom, de har hittat en alien i isen så de skär ut ett isblock. Mm. Och diskutera mycket om de ska tina upp det eller inte och vad de ska göra med detta. Mm. För då måste de vakta den här varelsen. Och så blir de galna typ. Om vi ska titta på den här filmen med ett lite bredare perspektiv så kan man säga att det finns en tidstypisk sån här vetenskapsframstegsdyrkan här. Mm. Alltså de här människorna är satt på den här platsen för att ta mänskligheten vidare i fråga om tro och vetande. Mm. Det är någonting man kan se i många 50-talsfilmer. Ja, verkligen. Det kommer vi säkert tillbaka till också. Mm. Och sen tycker jag det är kul att tala om det här med 50-tals liksom vetenskapsdyrkan och sådär. Mm. Jag tänker på Arkiv X och sådär. Liksom mysteriet ska alltid förklaras i vetenskapliga termer lite grann. Just det. Dana Scully gör det. Jag tycker att det funkar alltid bra. Jag gillar det greppet. Mm. Och här har man ju gjort en sån lite charmig idé har man ju här. Mm. För de är liksom får ta på en kroppsdel av den här monstret och kommer fram till att det är någon slags växtmassa. Mm. Så att det i princip är en vandrande morot. Mm. Och då gör de liksom kopplingen till att vi också bara en biologisk liten cell från början till den här liten massa. Så evolutionen har tagit oss hit och gjort oss till den här intelligenta varelsen. Mm. Här har det varit som skett någon extrem evolution fast på grönsaker typ. Eller så. Sen känns det ju som att det finns en väldig öppenhet också med filmerna. Att man accepterar att sånt här händer. Man känner att allting är möjligt och man liksom blickar utåt rymden och man är rika liksom. Mm. Eller jag vet inte, det finns en sån här framstegssträvan egentligen. Jo, man hade väl en ganska positiv bild av utvecklingen av rymdfart och utforskandet av främmande planeter skulle ge mänskligheten. Så jag tror att det var ganska lätt att hacka i sedan 1951. Ja, men det med tanke om att det, ja, nu har det kommit hit någon. Det är ju exakt det vi går och väntar på. Ja. Det gäller bara att vara rationell och se liksom, i hur hög grad det här påminner om oss eller inte. Mm. Sen är det ju ändå så till slut att det är a guy in a suit lite grann som är monstret. Mm. Även att första revealen är snygg. En hand i dörren som man stänger och handen dras ut. Mm. Lite lik någon scen i Evil Dead, vill jag minnas. Ja, eller tvärtom. Tvärtom, ja. Men sen så är monstret behöver ju någonting för att växa. Mm. Och då vill den ha blod. Så jag tycker att det finns en sån här ganska klassisk monstertyp här som man kan härleda till Frankenstein lite i utseendet. Men även kanske då vampyrerna som vill ha blod och sådär. Man kan säga att de jobbar med det de har. Ja. Alltså ett filmmonster från Yttre Rymden. Ja, men det låter ju fräscht. Men egentligen så är det samma gamla. Mm. Någon sorts, ja, misstigt sjunger om Astro Zombies, men här är någon sorts Astro Vampire. Mm. Eventuellt.
Måns Fett ser inte speciellt bra ut, inte speciellt otäckt. Någonting som de har lyckats väldigt bra med, alltså med, även med många decennier senare, mått mätt, är ju de här blixteffekterna som man vräkar på med i slutstriden. Mm. Alltså när Måns Fett ska oskadliggöras. Mm. För det gör det, kan vi ju spåda. Ja, det kan vi spåda. Snyggt. Ja, verkligen. Ja, det förvånar. Det, som, det ser bättre ut än det gör i många så här 80-talsfilmblixtar. Ja, men Hellraiser till exempel ligger ju lä där. Ja. Nu är inte det något under av specialeffekten kanske, men som jämförelse. Mm. Så mycket händer inte på 35 år. Nej, men på tal om monstret och hur det såg ut så vill jag minnas att han som spelar monstret liksom var sur på filmen och ville inte vara med på premiären och sådär, för han tyckte att det såg så fånigt ut. Ja. Ja, jag kan återigen inte jämföra liksom, hur, ja, vi kan jämföra med Alien. Han spelar monster och blir utmobbad och blir självmord. Här är han spelar monstret sur och stannar hemma på premiären. Ja. Det är ljusare. Mm. Det här är också en mycket ljusare film än många andra sådana här sci-fi-skräckisar som vi är vana vid att hålla för någon sorts mönster på genren. Det slutar ju på en väldigt trevlig och varm not. Mm. Alltså hjälten får hjältinnan. Monstret är oskadliggjort. Mm. Och journalisten får äntligen liksom avrapportera i sin slutmonolog. Mm. Storslaget patos och lite humor. Mm. Ja, men man också, sitter och myser. Ja, men så jag tycker ändå att det är inte så här tecknad film 50-tals. Alltså det finns ju en ton av hot kvar. Mm. Även att det är, som, alltså det är ett lyckligt slut kan man ju säga. Men det slutar ju med någon slags början också. Ja, just det. Alltså det är inte, ja, jag tänker som vi kommer till senare, den här riktigt kladdiga 50-tals... Ja, men det är det inte fråga om. Nej. Men nej, visst, det finns en bitterljuv bismak i det här lyckliga slutet. Mm. Och, men också med någon sorts tillförsikt. Att vi klarar det här, liksom. Ja, bring it on. Mm. Alltså det här slutet är helt grymt. Om ni inte orkar titta på hela den här filmen, den är inte lång, men jag förstår om man inte... Om man inte orkar det, så kan man ju i alla fall googla slutscenen där. Det är coolt. Och sen kommer en fantastisk melodisnutt som går i dur, men som också liksom har kast av det här lite mörkare. Ja, speglar ju exakt känslan man får av slutet. Det är liksom otroligt bra musiksatt. Ja, men lite så här militärisk hjälte dur och sen men. Nej, ja, det är grymt bra. Men just det här slutet som vi pratar om, det är ju det man tar med sig. Mm. Så man har ju en väldigt varm och innerlig känsla inför hela filmen. Mm. Så funkar det ändå med filmupplevelse. Sätter du slutet klockrent, då kan man förlåta mycket innan. Ja, nej, men det har du rätt i. Om vi ska se till vad den här filmen har för potential att göras om och göras eventuellt bättre. Mm. Vad säger du om det? Är det 1-10 eller? Ja, vi kan ta det. Alltså det ligger ju högt. Mm. Jag skulle säga kanske 9. Mm. Vad skulle du vilja se utvecklas? Nej, men jag tänker att potentialen också ligger i dess rikedom och bredd på saker. Alltså, titta på den här filmen så tänker jag vill göra en remake. Mm. Då kan du ta rymdspåret och bygga på. Mm. Och sen så det vad som händer i en grupp med människor där liksom ett hot finns. Alltså paranoian inför hur ett problem ska lösas. Det finns också ett blodtörstigt monster. Mm. Alltså det finns ganska mycket saker som jag tänker att det känns ju lite som att de har också packat ihop. Mycket klassiska skräckelement sådär. Ja, och framförallt isolationen. Alltså det finns ju till exempel en klassisk skräckberättelse som Dracula. Mm. Alltså man är mer eller mindre ensam någonstans där man inte har kontroll över situationen. Och det gäller ju den här gruppen då. Det kan man dra i. Nu vet ju vi att John Carpenter gjorde mycket av det här. Men kan ändå se potentialen i... Ja, precis. Och då tänker jag också att det finns en potential i att man kan göra en helt annan film än Carpenter faktiskt gjorde. Mm. Du kan ju liksom göra en till remake och dra på lite andra spår. Vilket dessvärre även har gjort. Ja. Ska vi lämna The Thing from Another World från 1951? Nu jämför vi. John Carpenter är född 1948, så han var bara 3 år när originalet The Thing from Another World släpptes. Men han har ju uppenbarligen sett den lite senare i livet och håller det som en av de viktigaste filmerna i hans liksom, egna karriär. Okay. Det är som mest inspirerande filmen, en sån här viktig milstolpe. Liksom det är ju Fredag 13.2 för oss då, tänker jag, motsvarande. Ja, men det kan man säga. Visst håller han också The Thing som sin favoritfilm bland de han själv har gjort?
Vet jag inte, men det låter ju absolut rimligt. Han var tydligen jätteledsen när den fick ljum kritik. Mm. Han tar sånt väldigt hårt. Ja, just det. Men då får jag ändå uppleva att det är världens jäkla superklassiker nu. Mm. Nej, men då tänker jag att han gör den här filmen lite grann som en hyllning, sådär. Mm. Det är rimligt. Ja, men så har han liksom kanske sett den som 10-åring. Och så tänker jag att man som 10-åring upplever den här filmen otäck på ett visst sätt. Mm. Alltså att det finns någon slags... Jag vill tro att det finns någon slags koppling till att det var otäck på samma sätt som filmen är från 82. Du vill biografisera hans remake och se till liksom hans personliga upplevelse. Ja, men jag vill tänka mig att för vi ser, när vi ser en 50-tals skräckfilm, vi ser ju Guinness ut. Alltså det är ju ostigt liksom. Ja, men så är det. Ja, men det gjorde man ju inte då. Så jag föreställer mig att sitter du som 10-åring och som vi var inne på, lite järv, sexuell laddning och... Alltså blodtörstande monster. Det kanske var liksom far out. Så hans upplevelse är så stark så han tar i sig sprickorna och gör sin egen film nu då. Det är tänkbart. Alltså man kan jämföra det här monstret i The Thing from Another World med två stycken sci-fi action skräckmonster som vi växte upp med. Mm. Alltså både Alien och Predator. Det finns ju ganska mycket av The Thing from Another World i de två. Mm, alltså den här biologiskt överlägsna varelsen som dessutom kan reproducera sig själv, som man inte förstår hur det fungerar, men man får verkligen sätta in det tunga artilleriet för att bli av med den. Och vi har även i båda de filmerna isolerade grupper människor som gör det här monstret otäckt genom att prata om det egentligen. Väldigt ofta, de syns inte så mycket med de här monsterna. Just det. Så det är ju grepp som man säkert har fått med sig från den här The Thing from Another World. Ja, John Carpenter, han väljer ju dock att göra någonting annat med det här monstret. Verkligen, och han har gjort så här för att dels vill han ju hylla den här filmen, tror jag då, för att det är hans favoritfilm. Men sen så gör han ju så att han går tillbaka till originalberättelsen. Mm. För, det finns ju ett element i det här monstret som man valde bort på grund av pengarna i 51-varianten. Okay. Nämligen den här shapeshifter-grejen. Just det. Bara, vi kan inte göra det. Och jag föreställer mig att det kanske är därför de har flyttat upp den här deras berättelse till Nordpolen. Mm. Man distanserar sig lite från originalberättelsen genom att markera. Det som Stanley Kubrick kraschar en röd Volkswagen i The Shining. Just för att säga, jag är mitt sätt King. Stephen King, skitsor. Så här har han liksom gått tillbaka lite mer till originalberättelsen. Namnen stämmer överens och de är på Sydpolen. Och... här finns det alltså en rymdorganism som kan kopiera biologisk massa. Och det är dess syfte, kan man säga. Mm. Här har vi att göra med en ännu manligare miljö än i originalet. Jag räknar till 0 kvinnor. Mm. Däremot så har de en svart kille som åker rullskridskor och gillar diskomusik. Mm. Jag gillar din däremot. Alltså, ja, men, någon slags, men jag tänker, alltså, vad har vi i fråga om... bredd i ensemblen. Mm. Alltså vilka representeras. Mm. Är det bara vita män eller finns det annat också? Mm. Ja, men det finns faktiskt två svarta män. Varav en är lite så här studsglad och rullskridskor. Mm. Sen har vi en hund. Ja, vi. Är det bra? Nej, ja, det är inte så bra visar det sig. Ska vara försiktig med hundarna. Mm. Då är det ju så här att den här filmen börjar ju lite annorlunda än både originalberättelsen och filmen från 51. Mm. Så det känns som att det finns vissa saker som tyder på att det här är nästan en uppföljare. För det är en norsk expedition som har plockat ut ett isblock och tinat upp typ en alien. Mm. Och sen blivit galna och dödat sig själva och så eldat upp varandra och sånt där. Mm. Och det är ju typ det som händer i novellen och gamla filmen. Det är en ganska elegant hantering av källan här. Ja, verkligen. Ja. I inledningen så räddar de ju en sån här stackars polarhund från de här norrmännen som verkar ha blivit tokiga och jagar den här hunden med helikopter och bland annat slänger en handgranat efter den. Men det slutar ju då med ett skott i pannan för den här norrmannen som är ute efter hunden. De förbarmar sig över hunden, men det skulle de kanske inte ha gjort. Nej, mm. För hunden är ju då den här alien-organism. Mm. Vilket är jäkligt snyggt ju, på tal om a guy in a suit. Alltså här är det verkligen bara ett monster som inte syns överhuvudtaget. Mm. Som egentligen knappt finns ju, utan det bara smittar genom, jag vet inte hur. Mm. Sex. Typ. Mm. Men sen så bräker ju John Carpenter på med en massa visuella effekter ändå. Jo, jo, jo. Hur funkar det? Ja, men det funkar ju svinbra. Jag älskar de här analoga corn syrup kladdet. Mm. Nej, det tycker jag är helt grymt. Det är den här organismen då har tagit över vissa varelser och inte är färdig med sin förvandling. Då blir den så här superfreakish figura.
Rob Bottin var det som jobbade i Hälsa med detta. Okay. Och Stan Winston, den här mer kända specialeffektsmakaren var inne också och hjälpte till lite grann. Mm. Men det är jättebra gjort ju. Det är tydligen mängder med slakteriavfall och majssirap och olja och annat som gör arbetsplatsen kladdig. Ja. Mm. Ja, men det ser bra ut. Det är ju svårt att inte jämföra den här filmen med Alien som kom 10 år tidigare. Och jag är inte så där toppen över förtjust i The Thing. Jag tycker att det är en bra film. Jag tyckte den var kass för sådana sådan. Bättre nu. Mm. Skulle vilja beskriva den som en Alien minus Howard Gigers perfekta smak. Och Sigourney Weavers komplexa huvudperson. Svänger det? Ja, det gör det absolut. Jag menar hur filmen ser ut och känns. Ja, okej. Okay, ja, du menar tidens sci-fi-skräck? Ja, alltså vad tävlar den med i vårt kulturella medvetande? Mm. Jo, men det är ju Blade Runner och det är Alien. Och det är två stycken filmer som för mig är fullständigt överlägsna den här. Mm. Mm. De hade premiär samma dag, var Blade Runner och The Thing. Ja, men det var tufft. Ja, för den togs ju som sagt emot med ljum kritik till en början. Och jag vet inte riktigt varför. Är det för att den är... Alltså jag tycker att den styrka i filmen är ju ändå att det är det här dialogdrivna, ganska... Det är inget rikt persongalleri, men det är ett otydligt och lite... Liksom, inte brett. De är inte så jävla många. Men jag menar, du vet, det är mycket snack olika personer. Ja, men det utvecklas ju den här paranoida atmosfären som man kanske hade kunnat plocka upp och göra mer av originalet. Det har ju John Carpenter fått ganska bra snurr på här. Mm. Alltså det blir ju både social och alltså våldsam konflikt dem emellan. Mm. Men sen så att det är uppblandat med det mest extrema body horror-kladdet. Mm. Ja, det kanske var det som krockade lite 82. Det är lite nyskapande och originellt eventuellt. Dels det, men sen tror jag också att den uppfattades som pessimistisk och väldigt negativ. Ja, just det. Att det inte sågs på med blida ögon. Ja, alltså det är klart att det finns ju en massa pessimistiska och negativa filmer från 70-talet som har fått folkets jubel. Men här handlar det ju om en underhållningsgenre på något sätt. Mm. Kanske att det är lite mer svårt att svälja. Men Jack Russell som MacReady. Ja. Inte lika komplex som Sigourney Weavers Ripley. Nej, det kan man inte säga. Men han är mer av en kul hjälte i salt. Mm. Alltså det är ju samma person som i Flykten från New York till exempel. Ja, eller nästan Big Trouble in Little China. Ja, men nästan. Lite äldre och med skägg typ, tänker man sig. Ja, och det är ganska mycket sprit och droger här i det här gänget. Så den här paranoida dynamiken, den får ju sitt bränsle där, förstår man som tittare. Alltså om man går omkring där och är liksom bakfull och lite snedrökt. Och det finns en alienhund, då är det ju kört. Ja, och det tycker jag går tillbaka lite grann på originalet från 51 också. Det dricks ju en del. Ja. Så det är en väldigt speciell miljö. Det är inte absolut ingen anarki, för det finns den här militäriska... graderna och sånt, men det är en ganska speciell miljö för att det kan ju bildas lite egna så här, sätt att umgås och sådär. Alltså det är lite löst i kanten, vi är långt ifrån civilisationen och liksom vi kan dricka mitt på dagen. Det är ju 20% krigszon. Ja. Lite normupplösning. Med en bar också. Ja. Alltså de dricker lite i den. Det ska de ha. Ja. Om vi ska jämföra framåt så har ju element från The Thing plockats upp av till exempel de människorna som gjorde Det Okända. År 2000, svenska skräckfilmen. Där man verkligen lyckas få till dialoger som gör att tittaren ryser till. Alltså reveals som inte är reveals utan bara är förflugna ord. Mm. För här är det otäcka att den personen som du kände igår och som du har känt ett tag kanske inte är samma person. Ja, alltså... men precis. Och den här vetenskapsmannen som heter Blair i den här filmen, han blir ju inlåst i ett skjul. Tillfälle, för att de misstänker att ja, men det är han som är alien. Mm. Ungefär som personen som blir inlåst i en husvagn i Det Okända. Väldigt ny. Här är det ju... det är ju det bästa i den här filmen i fråga om sådana poänger. Mm. Men ja, jag hade ju kunnat önska mig mer sånt. Ja, verkligen. För att det är som sagt det, är det som är den... Ja, den tävlar väl med body horror-effekten av vilken som är den huvudsakliga skrämseleffekten i den här filmen. Men, och jag har lite svårt att förklara det, men är han inte liksom lite action-regissör, John Carpenter? Alltså ja, absolut. Han missar ju det målet lite grann. Ja, men han är väl inte suverän på dialog och så vidare, utan han är ju bra på
Alltså helikopter som jagar hundar. Mm. Den scenen är ju briljant. Ja. Fastän det är ruggigt med den här hunden. Ja. Vet du vad jag tänkte på när jag såg den scenen? Nej. Eller när jag hade sett hela filmen och tänkte kring hur det hängde ihop. Det påminner om den här gamla serien som vi läste i Thriller, Jennifer. Som okay. Dario Argento har gjort film av. Just alltså det här att någon förbarmar sig över en värnlös stackare. Just det. Som är utsatt för våld av tredje person. Mm. Men det är ett fruktansvärt misstag som straffar sig. Och det kan fortsätta i oändlighet. Ja, det är allt cykliskt. Det ja. Där. Mm. Ja, det är snyggt. Sen är det lite kul att gå tillbaka till det här som jag sa tidigare. Att 51-varianten är liksom en fabriksstöpt produktion lite grann. Mm. Alltså en studiofilm. Medan den här John Carpenters-variant känns lite mer gjord av en auteur. Mm. Vad lägger du i det begreppet? Nej, men att man har väldigt mycket inflytande av sin liksom, kreation. Mm. Ofta är det väl att man skriver och regisserar framför allt. Men mm. alltså att man, jag ska göra en film. Och så säger ett produktionsbolag, ja, gör det. Mm. Vi vill att du ska göra det för du är så duktig. Mm. Det finns ju några sådana. Christopher Nolan är ju ett typexempel för tiden. Ja, men verkligen. Spielberg och sådana, alltså de här stora. Sen vet jag egentligen inte riktigt hur mycket det faktiskt är så. Men det man kan säga är ju att det här är en film som är så pass originell. Mm. Så att ett vettigt produktionsbolag skulle aldrig låta det bli så. Om de fick ha någonting att säga till om. Mm. Gissar jag. Ja, men så kan man säga. Sen tänker jag att det räcker med att han har gjort Halloween. Så är han en skräckåtör för oss. Ja. Alltså varje film som så John Carpenter på kan vi tillskriva ganska mycket av hans personliga inflytande på. Mm. Och vilket så det liksom gjorde i början med den här barndomsupplevelsen. Ja. Det hade man kanske inte gjort med en regissör man inte känner till namnet på som tidigare. Nej. Utan man lägger ganska mycket värde i just det. De här bokstäverna i OHN. Ja. Nej, det är intressant. Jag vet att han har hoppat liksom lite in och ur stora studios och fått olika liksom mycket pengar. Så jag vet inte riktigt. Det finns säkert någon som vet hur mycket han, liksom, vilka filmer han inte har fått göra som han har velat och sådana här saker. Ja. För sånt där är lite intressant. För Halloween kan vi ju ändå säga att den gjorde han ju själv mer eller mindre. Ja. Dark Star kanske också. Ja, ja det vet jag inte. Men jag tror att det talar här att han tog så personligt illa vid sig när den här filmen betraktades som ett misslyckande. Det tyder ju på att han hade en varm personlig investering i den. Ja, precis. Annars hade han ju skilt ifrån sig liksom. Mm, skit vad jag är. Mm. Tror du han blev ledsen när Prince of Darkness betraktades som en skitfilm? Nej, men det kanske skiljer på studion. Ja, men jag tror att det är lite skillnad där. Ja. Jag tror att det bryr han sig inte om. Nej. Jag gillar att vi spekulerar så. Ja, men det var du som började. Ja, det får man väl göra. Mm. Nej, men ska vi gå tillbaka lite på de här frågorna då? Och vi hade ju en väldigt hög potential. Ja. Och då, hur uppfylls den, upplever du? Ja, alltså, jag tycker inte att den tillvaratar alla möjligheter som finns i den här Kjell-filmen. Kan väl dra till med en 8? Mm. Jag hade velat ha ännu mer ångest. Kanske lite mindre action. Ja, och det här sociala obehaget som du pratar om, det är ju, alltså det känns ju nästan, jag ska inte säga att det är lätt att göra, men jag menar, det är ju ändå så här, du kan ju ha en blick som stannar för länge. Mm. Och så vet alla som tittar på filmen att alla är liksom misstänkta att vara någonting annat. Det är en svinbra filmisk idé på det sättet. Jo, men det handlar om saker som alltså suverän noggrannhet i manus med replikerna och sen upp till regissören att ta fram det hos de som ska gestalta det här. Så det är väl inte John Carpenters starka sida där. Nej. För det är ju framförallt en snubbe i början som tar hand om den här hunden. Mm. Och han blir då naturligtvis den som är först misstänkliggjord, framförallt för oss som tittar. Mm. Och han känner vi inte sen tidigare, men han beter sig, du vet, lite purket. Mm. Eller så här lite off. Och då kan det nästan så att bli så att den effekten blir dålig där, tycker jag. Mm. För vi har ingenting att jämföra med. Men så tänker jag, ska han liksom vara lite off nu? Alltså, då blir det övertydligt. Ja, inte. För det, ja, så han, tar vi i lite grann, men han saknar en viss fingertoppskänsla där, tycker jag, John Carpenter, i att ta tillvara på just det. Ja, ja, men det kan man säga. Och sen så får vi ge ändå i andra änden att han har gjort en fantastisk liksom body horror-film och en liksom väldigt minnesvärd film på många andra sätt. Mm. Betydligt mer pessimistiskt slut. Han tar inte upp den här litterärt kvalitativa slutmonologen. Den sluttonen
Nej, den sitter ju inte här. Nej. Och det beror på att allting slutar ju sämre. Så det finns liksom ingen att prata med om det där egentligen. Nej. Och sen så har ju Ennio Morricone gjort musiken. Mm. På tal om olika toner. Mm. Eller en ton. Mm. Skrattar han hela vägen till banken eller? Ja. Nej, tycker du att det är grymt soundtrack? Alltså, det är suggestivt och puls och allt det vi pratar om som behövs i en skräckfilm. Men det är väldigt sparsmakat. Ja, alltså jag fattar inte varför inte John Carpenter gjorde det här själv. För det låter ju exakt som John Carpenter. Ja. Han ville ju ha John Williams egentligen. Okay. Mm. Men han backade ur. Han var inte så imponerad av Halloween kanske. Men ja, alltså Ennio Morricone kanske hade kunnat ta fram flera av de här nyanserna vi talar om att vi saknar. Mm. Om man inte hade liksom gett John Carpenter en demo. Precis. Ja, ska vi en gång för alla uppvärdera The Thing från 1982 till en habil genrefilm? Jag gillar den remake från 2011 mycket, mycket bättre. Ja, jag också. Nej. Då hoppar vi tillbaka till 50-talet, men fram några år från 1951 och landar in på 1956 och Invasion of the Body Snatchers. En perfekt titel. Nästan. Också baserad då på en novell av Jack Finney från 1955. Den kom ut som så här, i serieform typ i en dagstidning eller någonting tror jag. Mm. Först, men sen så sammanställdes det 55 då. Och det är väldigt intressant att det är så snabba ryck här. Ja. Alltså den måste bli lite populär då sen liksom film året efter. Ja, men det där ser man lite då idag också. Alltså till exempel den här Gillian Flynn's Gone Girl. Blir ju film nästan direkt. Mm. Alltså nu var ju inte den här följetongen i Colliers någon bästsäljare. Kan jag inte tänka mig. Nej. Men sånt hände ju. Jag tror att det också var vanligare på 50-talet att man liksom plockade upp berättade så jag liksom slängde in i Hollywood-maskinen för att titta vad som kom ut på andra sidan. Ja. Här är det Don Siegel som har regisserat. Mm. En lite mer etablerad, i alla fall om inte annat efter detta då, så gjorde han ju Dirty Harry och Flykten från Alcatraz och några sådana här riktiga storfilmer med Clint Eastwood i huvudrollen. Mm. Den här är mycket bättre. Flykten från Alcatraz är bra, annars. Gillar du Dirty Harry? Ja, jag vet inte om jag kan det. Alltså, den är väl, nej. Han glider kring en kostym i San Francisco och skjuter gangster. Mm. Med en ganska stor pistol. Guldrulle. Ja, men det är säkert skönt. Men Flykten från Alcatraz, annars gillar jag. Mm. Vår kompis Joakim Pro, som jag kan lyssna nu, han har ju Dirty Harry tatuerad på vaden. Oj då. Mm. Det är 2000-tal. Ja, det är det. Mm. Hur börjar den här filmen då? Den börjar ungefär som 2001, A Space Odyssey. Mm. De har ju rippat Alltså Sprax Aratostra. Vem nu är som har skrivit den. Men så här, skiftat tonerna lite grann så att det inte är rättighetsintrång. Nej. Men det är en väldigt rymdig inramning. Mm. Och speciellt som perspektiv härifrån och bakåt. Ja, precis. Mm. Pumpigt är det. Mycket pumpigt. Och det är fortsatt ganska bra dynamik på den. Piano och flöjter. Och du kände igen lite för ja, men jag satt och tänkte bara, vad är det där för mörka, några få liksom så här, sänkta toner på pianot. Men du kommer på Zoltan, Dracula's Dog. Din favoritfilm. Ja, det är nästan. Mm. Och sen så här gälla flöjtkaskaderna som liksom ska skapa lite obehag. Känns ju igen lite från Possession, den här superfilmen med Sam Neill och Isabella Gianni. Mm, just det. Just det. Världens vackraste människa. Kanske? Ja. Sam Neill, ja. Mm. Innan vi glömmer bort det så tar vi den här liksom väldigt lös i kanten handlingen som passar in på båda de här filmerna då, för vi ska prata om remaken sen också såklart. Yes. Då är det så att det kommer en utomjordisk organism till jorden, precis som i The Thing. Och den tar också över människor, den här organismen. Personlighetsförändrande? Ja, lite liksom mindre tydligt hur det går till egentligen. Utan det är liksom, ja, det är fruktansvärt otydligt. Ja, typ själen försvinner. Eller så här, du blir en annan person om du somnar när du har blivit smittad, frågetecken. Mm. Ja. Och de här är också något sorts grönsaksmonster. Ja, precis. Ja, men det är intressant, ja. Mm. Vart letar man monster? Liksom, vart utvecklas den här hemska organismen i, ja, på 50-talet är det liksom växtriket, grönsak och sånt, det är farligt. Ja. Och sen finns det då naturligtvis en protagonist eller några stycken då som uppdagar det här problemet och kämpar emot.
Så kan man väl säga bara för att det är en läkare i alla fall, va? Precis. En vetenskapsman, återigen. Mm. Alltså, heja vetenskapen, heja framsteget. Tydligt. Mm. Det är inte fråga om en expedition på någon av de arktiska polerna här. Nej. Utan det handlar om en liten, liten småstad. Mm. Där alla känner alla. Ja. Och varenda scen ser nästan ut som en så här... Ja, ett turistfotografi från Route 66. Mm. Verkligen. Gött att se. Ja, men det, i det finns det ju en känsla av isolation också nästan. Ja, den lilla småstaden. Och han är läkare som kommer hem. Och folk säger att men jag pratar med min kusin. Och jag är helt säker på att hon inte är min kusin. Mm. Men hur som helst, den här läkaren är ju... Jag tror du sa byäldste lite grann. Alltså, ja, just det. Den här läkaren, det är han vi snackar med liksom. Ungefär så som jag tänker mig att hemdoktorerna fungerade förra tiden. Mm. Det var den som dök upp ibland och allt hade svar på allt. Och i stort och smått. Mm. Ja, men ja, precis. Man kan liksom fråga om så här, moraliska frågor nästan. Bara, mm. Hur ska jag göra? I egenskap av läkare tycker jag du ska skärpa det. Mm. Ja. Men man har lite, den känslan har man ju lite grann såklart till läkare. Ja, gud alltså, ja. Alltså, det har ju inte förändrats. Nej, alltså, men förr var det ju prästen. Ja. Det är ju borta. Ja, ja nu, det är läkaren, absolut. Jag läste sociologi ett tag och pratade någon sociolog om att vi lever i en experttid. Just det. Men det tycker jag är intressant. Det stämmer ju. Alltså, vi har ju, det är så mycket vi inte kan. För några år sedan klarade man sig själv. Mm. Vi kunde det allting. Fattar väl lite man kan nu. Mm. Kunde inte laga tänder. Laga bilen. Kunde man laga tänder? Ja, det sket man inte för. Man löste det. Man levde med det bara. Man spottade och bet ihop. Det satte sig på humöret mer. Mm. Jag ser ju lite litterära mönster i den här filmen också. Vi har ju en berättarröst här. Alltså den här läkarvetenskapsmannen. Han är ju någon sorts första persons berättare i den här berättelsen. Mm. Ja, men det är en intressant exposition. Det kanske vi kan ta lite grann. Mm. Alltså den börjar ju med att han är galen. Och återberättar vad som har hänt. Mm. Mm. Han är på väg att bli inspirerad på hispan. Och sen så blurrar det till. Och sen så är det igång. Så större delen av filmen då är ju någon sorts återblick. Mm. Mm. Och det, bra grepp. Ja, verkligen. Och då finns det liksom en nivå till att landa in i på filmen alltid. För man, det görs ju ibland. Men då tycker jag man hamnar i handlingen som är då. Mm. Och då är det så snyggt att man kan komma ur det sen och komma till nutid. Och så fortsätter man. Alltså då, det blir liksom en... Det blir nästan en cirkelkonstruktion. Ja, ja, verkligen. Mm. Den här har ju lite grann spår av deckargenren. Och det tänker jag också är så här, alltså hela den där pulp-genren på 50-talet, det flöt in i vartannat. Alltså de här litterära magasinen som producerade till exempel Lovecrafts noveller. Mm. Eller inte producerade, men publicerade. Det gick lite grann in i vartannat där. Nu för tiden är det mycket mer uppdelat. Mm. Nu har vi skräck. Ja, då precis. Hade man liksom mystery, fantasy, science fiction. Ja. Och så blev det skräck ibland när det möttes. Ja, precis. Och så det är säkert lite efterkonstruktion på de här filmerna också, tänker jag. Mm. För här går man verkligen in med deckarspåret. Mm. Alltså det är poliser och så... Det finns ju någonting så snart en bit in i filmen då som man kallar för pod people. Alltså de här, det bildas ju en kopia av en människa. Och sen så... Jag tror alltså att om man går tillbaka till textförlagen att du går upp liksom i rök, du slutar existera när du somnar och du har en färdig kopia. Mm. Det är väldigt otroligt i filmen. Men de hittar ju ett lik då helt enkelt. Mm. Så då kommer polisen, alltså lagen in och löser det på sitt sätt. Eller liksom undersöker det på sitt sätt. För de tror ju inte att det är en alien podman. Nej, nej, det är ju inte första alternativet som poliskommissarie. Någonting som jag roas av med det här deckarspåret i filmen, det är att alla är på så gott humör i relation till det här mysteriet. Mm. Det är någon som säger bara, ja, det är ingenting som gör på så gott humör som ett rejält mysterium. Nej. Och även polisen bara, ja, nej men det är ett mysterium som är till att få lösa. Ja, men för ett tillfälle i filmen så tänkte jag, för då hade det gått ganska långt det här nedbrytandet av samhället då, som det egentligen rör sig om. Då börjar de grilla och ha någon sån här liten grillfest. Och då fick jag för mig liksom, aha, nu är de smittade här. För nu har de blivit sinnessjuka på riktigt. Men det är bara det att de passar på att ta en liten paus. Mm. Route 66-livsstilen. Ja. Vi nämnde regissören Don Siegel. Och man kan ju se i den här filmen från gång till annan. Alltså exempel på ganska elegant regi. Mm. Det är en scen där vår huvudperson och
berättare faktiskt är inne i ett växthus. Och man börjar få upp liksom det här växtspåret. Mm. Och då är det en sned vinkel. Alltså 10 graders lutning på kameran. Mm. Det är saker och ting börjar luta i tillvaron. Ja, precis. Här kanske vi närmar oss någonting där liksom här kanske man kommer så långt så att regissören har fått lite mer frihet. Det är tänkbart. Vi ska inte snacka auteur här riktigt än. Kanske, ja, men det kanske är en auteur i blivande. Ja, men jag tänker det att han ändå senare gör de här klassikerna, Dirty Harry och sådär. Och han kanske var så pass etablerad här så att han fick ta sig lite friheter. Och sen har väl det att göra med så att tiden går framåt så tekniken går ju framåt också. Och man kan och vågar göra saker kanske på ett annat sätt. Nu är det bara 5 år här, men ändå. Ja, men det är klart att det hände mycket med filmmediet under 50-talets gång. Mm. Färgen kommer så småningom. Ja. Till exempel. Alltså det är nej, men 1960 har vi Psycho. Då har liksom allting som vi tar för självklart från filmskapande idag inträtt i hantverket. Ni som har läst filmvetenskap, ni kan ju mejla och säga vad som var fel med den utsagan. Skitsamma. Ja. Det är i alla fall en det är en mysig och gemytlig stämning i den här filmen. Det är det. Som då utmanas av vissa regigrepp. Men om vi tar den andra sidan av det myntet då lite grann. Mm. Är det lite otäcka? Mm. För här tycker jag att man lite grann tar tillvara på den här paranoian som uppstår i att inte veta vem som är vem. Mm. För man lyckas ju ganska bra med att filma, alltså så här, inte stadsvy då, men liksom byvy. Mm. När de liksom ser ner på något sätt torg typ och de här människorna rör sig lite stelt och lite liksom lite för liksom i någon sorts mönster nästan. Ja, precis. Att det blir lite obehagligt, det tycker jag. Det är ganska skickligt gjort det där att skapa ett socialt obehag på en stor skala. Ja, alltså det här var ju stämningar som genomsyrade samhället på den här tiden. Mm. Alltså om vi återigen ska vidga perspektivet igen. Utbredd kommunistskräck, rysshat i hela USA, särskilt kanske de mer konservativa småorterna. Och den här filmen har ju lyfts upp som ett exempel på en film som speglar de här samhällsstämningarna. Mm. Alltså att den här osynliga inkräktaren som eventuellt ser ut som du och jag men som är något helt annat i grund och botten. Det kan man ju se i den erans liksom, syn på suspekta länder, typ blivande Sovjetunionen. Men då tycker jag att det är också en kvalitet som man får tillskriva själva berättelsen, tror jag. För att de som gjorde filmen sa ju att nej, men alltså, det var ju inte någonting. Det finns ju inget politiskt med det vi ville göra, så att säga. Nej, Don Siegel var nog ganska underhållningsorienterad, så jag förstår. Men därför tycker jag att det är, alltså, det är, vi kommer till potentialen sen. Mm. Det är en berättelse som du kan inte göra den här berättelsen utan att sätta den i, alltså, det blir intressant i kontexten. Mm. Därför är den sjukt remake kompatibel, för det blir jätteintressant. Ja. Ja. Men det är ju svårt att se förbi det att för de man blir själlös och fokuserad och de som är förvandlade, de vet ju om det, men de är väldigt nöjda. Mm. De behöver inte bry oss om kärlek och sådana där svåra, själfulla saker, utan nu är det mer sovjetsocialism. Ja, men typ. Ja, men bilden av det. Ja, verkligen. Mm. Och när en av de personerna som står huvudpersonen närmast väl är förvandlad, då finns det så här litterärt svänga formuleringar i manus, alltså hennes repliker. Någonting i stil med, jag tror inte jag fick citatet ordagrant, men typ love, ambition, faith. Without them, life will be so much easier. Mm. Alltså, allt det som du håller för värdefullt, där skit i det, häng med oss istället. Vi är helt nollställda, det är jätteskönt. Mm. Det kan man hålla med om i och för sig, men nej, men sen så är det som är så tydligt här också, det är att det här, man har ju i USA på 50-talet här uppnått något slags ideal, något som kanske motsvaras som något slags folkhemmet som man kan prata om i Sverige. Absolut. Alltså den här idén om den här, som du har varit inne på hela tiden, gemytliga småstaden, alla har liksom pengar, alla är rika, alla kör en Cadillac och sådär. Mm. Fan vad bra det ser ut alltså när alla har fina 50-talsbilar på de här gatorna. Ja. Mm. Ja, men också det finns ju väldigt, det blir ju väldigt påtagligt att det är det här idealet som är hotat av alltså någon slags förändring. Och då tycker de ju att det här land of the free idealet då, det är ju kärlek och alltså gemenskap och allt det här. Mm. Ja. Man kan ju också vända på det och se det som en kritik av alltså medelklasslikriktningen i det amerikanska samhället vid den här tiden. Mm. Alltså att man har rört sig från det här frontier-western-idealet.
och istället skapat gröna gräsmattor med vita staket så alla och varsin bil. Mm. Att det finns något hotfullt i det. Ja, men det kommer ju sen, tänker jag lite grann. Ja, kanske. För här, det hade varit intressant. Du menar sen som i remaken? Ja, precis. Ja. Det finns ju ingen av protagonisterna som står för någonting annat, om du förstår vad jag menar. Nej. De, liksom, det är ju läkaren och den snygga tjejen. Alltså, de, mm. ja, jag förstår din tanke verkligen och det går ju att se det så. Men det, här, det görs ju inte någon grej av det, att de vill ha någonting annat. Nej, nej, det gör du inte. Du nämnde den här attraktiva motspelaren till huvudpersonen. Det finns en väldigt snygg scen där de liksom rullar runt i någon lerpöl i samband med att saker och ting börjar gå ur händerna på dem. Ja, men det får vi också lyfta som en jävla ostig grej i 50-talet. Hur sjukt är det? Då kan man hångla till överdrivet romantisk musik. Ja, fast världen håller på att gå till helvete. Det är att passa på. Ja. Ja, men de får till någon sorts så här, tre dagar på Hultsfred look där. Som nog var ganska... Någon sorts nedschaskning av hennes skönhet. Mm. Mm, coolt. Ja. Ja. Väldigt fin scen. Mm. Mm. Förutom att den är satt med... Smörig. Ja, men den tar i så mycket på 50-talet. Det är som att det ska vara så övertydligt. Mm. Men vi är inne i en spännande period i filmen. Vi närmar oss klimax typ. Mm. Men när det är en kärleksscen, då ska det förstärkas så in i helvete med musiken. Så det bara bryts och så är det så här superromantiskt. Men tänk på att människor är medialt underutvecklade 1956. Ja, jo, jo. Man behöver en draghjälpen för att fatta vad man ska känna. Mm. Nej, men jag brast ut i skratt den här gången bara. Mm. För man vill så här... tagga igång sig själv på, nu är det spännande. Okej, okay, vi ska bara hångla lite till den här musiken först. Mm. Nu fortsätter vi. Så okay. Nej, jag tycker det finns en liten scen här som är kul också. Som det finns en motsvarande av i remaken sen. Mm. För då är det så här att de här människorna som är lite likriktade och liksom bara går, jag vet inte vad deras syfte i livet är, men de går ju väldigt så där, lite stelt på rad och uttrycker inga känslor och sådär. Mm. Så då kan man spela sådana personer. Mm. Så om du bara beter dig som de andra så kan du liksom gå runt bland folk i princip. Just det. Men så vid ett tillfälle så blir en hund nästan påkörd. Mm. Du som gillar hundar. Mm, jag ska hundra. Reagerar ju på det. Mm. Då, nej, akta hunden, skriker då tjejen. Mm. Och då misstänkliggörs ju de personerna. Just det. Ja, det är lite snyggt. Sen tycker jag bara. Ja, och det ställer också frågan. Han som hörsammar det här förtvivlade utropet i bilen. Är han på deras sida eller är han en podd-person? Ja, just det. Mm. Om du ska prata om potentialen i den här filmen och varför man kanske skulle få för sig en remake på skala 1-10 då, vad ska vi säga? Vi klatschar till med en 9 här också. Ja. Det finns stor potential här. Alltså, det här är en uppenbart mer modern typ av skräckfilm än vad The Thing from Another World är. Ja. Alltså, den har ju... den här mer våldsfokuserade lösningen på inkräktare från yttre rymden. Här är det fråga om mer socialt obehag, paranoia, vem kan jag lita på? Även människor som inte ser farliga ut kan vara ett hot för min tillvaro och så vidare. Mm. Man kan se det lite grann som en förfinad. Alltså man kan, organismen ifrån The Thing har liksom kommit lite längre i sin egen evolution och hittat ett bättre sätt att infiltrera mänsklighetens... alltså och kroppar och sådär på större skala. Ja, men så vi kallar det för en mer elegant och engagerande hantering av samma motiv. Mm. Alltså inkräktaren från yttre rymden. Vad gör vi med det? Ja. Den plottidén. Mm. Mm. Och sen så finns det ju en potential som jag var inne på lite tidigare. Att du kommer säga någonting om samhället som finns när du gör den här filmen. Mm. Och det blir ju väldigt intressant när man gör den. 56 och sen 78 då. Ja, alltså jag vet att Stephen King, han pratar ju om både den här Invasion of the Body Snatchers och The Thing from Another World i sin fantastiska essay om skräck som heter Dans Macabre, när vi pratade om förut. Och då jämför han nu kommer in lite fel här, men då jämför han The Thing from Another World, alltså inkräktaren från yttre rymden, med till exempel Närkontakt av tredje graden från 70-talet. Alltså, vad gör man med samma motiv i The Thing from Another World? Ja, men då är det självklart militärt motstånd och liksom oskadliggör den här inkräktaren. Medan post-Vietnam, alltså i slutet av 70-talet, då kanske man har en mer intresserad och känslomässigt engagerad relation till människor av annan härkomst, som man ska kalla det.
Just det. Kanske att den skillnaden är synlig i remaken från 1978. Eventuellt. Ja, absolut. Så vi sa att, vi hade, att det var en hög potential också. Det har ju att göra med att hotet i filmen är väldigt komplext. Och det kan man ju utveckla hur som helst. Mm. För det, du har ju inte det här tydliga monstret. Nej. På samma sätt. Och det gör ju... Alltså det höjer ju potentialen, för det kan du ju jobba med på olika sätt. Mm. Och höja ytterligare det här sociala obehaget. Ja, det är ju någonting man kan sätta på önskelistan. Man skulle också kunna tänka sig ett större perspektiv. Mm. Nu är ju småstaden en bild för kanske ett större skeende då. Man skulle också kunna förstärka mörkret i filmen, reducera det romantiska kladdet. Mm. Det går väl bara farten när man kommer över 50-talet eventuellt. Mm. Men ta fasta på body horror kladdet som, ja, som finns här. Ja just, det, ja, just det. Det är lite föregångare ändå. Det finns ju ganska hårt våld med en högaffel mot en tors och sådär som man ändå får se. Ja, men det är rätt så rått. Ja, och sen lite sådär body horror slämmigt. Lite mer åt skumhållet. Man hade inte kommit på corn syrup. Nej, ja, man körde på tvål i badkar. Ja, men det är lite mer rymd över det får man ju ändå ge dem. Mm. Det är liksom space. Mm. Bubblor är space. Mm. Det vet vi. Ska vi gå ur Invasion of the Body Snatchers från 1956 och titta framåt? Det gör vi. Regissören Philip Kaufmans version av Invasion of the Body Snatchers från 1978 anses av många som världens bästa remake. Mm. Kaufman har ju även gjort Det rätta virket, han har skrivit Indiana Jones tillsammans med George Lucas och han är i största allmänhet en auteur som har koll på läget. Ja, en Hollywood-typ tänker jag mig. Ja, det men det kan man väl kalla honom. Alltså den efternamnet Kaufman alltså, det är en stor släkt tror jag. Du är mycket förtjust i den här remaken. Jag skulle väl säga så att jag är mer förtjust än dig. Ja, men det stämmer nog. Ja, men jag är inte så där överdrivet förtjust heller. Jag tycker det är en bra remake. Alltså, jag tycker det är lite intressant det att den ofta tas upp som en av världens bästa remakes. Mm. Jag tror man tänker också så lite grann då att hur man förvaltar och moderniserar en film så där att man kan se lite på det på det här sättet. Mm. Det är en film som måste verkligen sitta i sin tid och sådär. Vet du vilken som är världens bästa remake? Berätta. The Ring. Så, då var det avgjort. Ja, jag går hem. Ja, nej, men vad skulle du slå till med? Alltså, vilken tycker du är den bästa, så här, mest lyckade? Remaken? Uh-huh. Ja, det är svårt att säga. Alltså, ett töntigt svar nu, det är ju Alien då, för att det finns en film som är exakt likadan. Det är ju en helt och hållet snod film. Aha, okej. Okay. Det finns en 50-talsförlaga som jag tyvärr inte kommer ihåg namnet på. Ah, som de försökte stämma skiten och de bara för att det är exakt våran film. Ah, ja, ja. Med luftslussarna och en alien. Alltså det är lite The Thing och det är lite... Men det är ju såklart ett idiotiskt svar. Men om man ser det som att det är en remake på en gammal film så är den ju sjukt mycket bättre än originalet. Jag tycker originalet är mycket bättre. Ja, nej men... den här Invasion of the Body Snatchers från 1978... Det är samma berättelse, givetvis. Mm. Men ett annat samhälle. Ja. Jag tjatar väldigt mycket om det här, känner jag. Mm. Men det är väldigt intressant. Man har ju flyttat över till San Francisco. Mm. Mm. Det är ingen läkare till exempel heller. Det är inte någon sån där socialt överhuvud eller byälste som vi får följa. Man har kommit ur den synen på saker och ting lite grann. Mm. Alltså, du har en expert lite grann nu. Mm. Vi har ju då en Donald Sutherland som är hälsoinspektör. Och åker runt på restauranger och ska se om de har något rått bajs i maten. Mm. Vi är då i metropolen San Francisco. Där flera olika typer av människor verkar i den här lilla smältdegen. Det blir väldigt tydligt att det är ett annat samhälle på det sättet också. Just det kanske är det också man vill visa lite grann att här bor det mycket fler olika typer av människor. Ja, men visst. Det är en kinesisk kemtvätt till exempel. Ja, i originalet är det ju verkligen bara vita, rika familjer. Så är det. Här är man tydligt att så är det inte. Vi ser ju Robert Duvall i en cameo som prästen som gungar i början. Vem är Robert Duvall? En av världens största skådisar bara. Okej. Okay. Ingen fara. Nej. Men vi får ju ta lite introduktion också. För här gör man ju också mycket tydligare att det är sci-fi och det är alien invasion. Mm. Man filmar ju på någon annan planet typ. Mm. Och så är det någonting som ser ut som frö. Podd står lite grann, som har tolkat det lite mer geliaktiga. Mm. Och så är det ganska så här, 70-tals suggestiv experimentell musik. Sfärernas musik kanske?
Ja. Mm. Och de här växtpartiklarna kommer ner på jorden. Mm. Jag tycker det där är rätt så snyggt. Jag gillar ju den utgångspunkten. Om man, att jämföra med originalets liksom, deckar. Jag gillar när man sätter, ja, här, man sätter liksom, nu är det sci-fi växtskräck. Ja, ja, men det här är ju post Star Wars. Ja. Alltså det är lite liknande så här, ytterrymden och sen zoomar man in på en planet. Mm. Så det är samma grepp i Predator till exempel. Ja. Ja, men det är väl elegant. Jag började titta på den här filmen med min sambo. Och så efter 10 minuter så sa hon med tillkämpat neutral röst. Tycker du den verkar bra? Det här är kört. Faktiskt skulle jag säga att det är lite kört då. Mm. Mm. Sen gick hon och gjorde någonting annat. Så satte jag själv i 1,55. Mm. Men ribban var lite lagd. Ja. Hade du bättre förutsättningar? Ja, jag tittade själv från början. Mm. Om det är en bättre förutsättning. Mm. Men det här skulle jag föreställa mig att min sambo skulle gilla den här filmen. Ja. Alltså det finns någonting i Donald Sutherlands krulliga hår och mustasch. Mm. Jag tycker han är fin alltså. Mm. Och så han har ju en relation med en kollega. Mm. Som i alla fall initialt är rent vänskaplig. Mm. Hon har liksom en kille. Mm. Men den relationen är så fin. Det är också så här 70-talsgrej tycker jag. Att de, mm, alltså verkligen, ja, hjärtlig vänskap de emellan. Ja, alltså den här kvinnliga karaktären spelar av Brooke Shields. Hon är ju framförallt hans jämlike. Alltså ett självständigt handlande subjekt. Mm. Till skillnad från de kvinnliga birollerna till exempel The Thing from Another World. Eller Invasion of the Body Snatchers från 56. Eller The Thing, där det inte är några kvinnor. Mm. Det är bara en hund. Så okay. Här har vi ju, jag menar, det är lite mer mänsklig och intresserad berättelse. Mm. Ja, exakt. Så om hotet är att förlora din själ och inte känna kärlek och sånt, mm, så känns ju det värre om det händer de här människorna som är hjärtliga och varma. Ja, men det är värt någonting. Ja, för det är riktigt, det liksom känns inte som att det offrar så mycket i 56-varianten. Nej. Det finns också en ganska kul Harry möter Sally-faktor i deras relation. Mm. Alltså hennes kille som misstänker henne för otrohet och så vidare. Och ja, det är väl däråt det barkar, mm, förr eller senare. Men det är en intressant kärleksrelation. Ja, det tycker jag, verkligen. Mm. Vi ska säga att det är hon, Brooke Shields karaktär, som hittar en ny blomma och tar hem den. Hon, mm, jobbar ju på hans jobb då, när de granskar sådana här saker. Så det är hennes fel alltihop, jag bara säger det. Mm, självklart. Mm. Vet du vilka mer som är med i den här filmen? Nej. Leonard, det vet du visst. Leonard Nimoy är med, mm, som psykiatriker. Mm. Han har ju fått, alltså om man tittar på psykiatrins utveckling de här åren. Just det. Han är liksom kändisen, han är typ den här byäldste karaktären. Ja. Han har ju pondus verkligen, det är dit man går med sina problem kan man säga. Mm. Det är alltså han som spelar Spock i Star Trek. Jaha. Mm. Och sen har vi ju Jeff Goldblum. Det visste jag. Ja. En favorit på oss. Ja. Alltså, jag tycker att han såg på fullständigt banan med de andra skådespelarna här. Mm. Donald Sutherland inräknat. Mm. Mm. Men han har ju också lite så här psykologiska resonemang för sig. Ja, han står lite grann i kontrast till den etablerade psykiatriken då, mm, Leonard Nimoys karaktär. Sen tror jag att han kanske är lite poet också. Han är ju lite, mm, mer den här i tiden frisläppta. En bohem. Ja, lite grann. Och han och hans tjej har ett spa, typ ett lerspa. Det är också en sån här, alltså lite, inte new age, men alltså den här lite nya synen på kanske hur samhället ska byggas och, mm, och hur sociala strukturer ska se ut och sådär. Mm. Man har ju alltså plockat upp de här dårhusarbetarna i originalet och gett dem lite mer spelutrymme. Mm. Vad menar du nu? Jo, men i form av en psykolog som då är vetenskapsauktoriteten här och någon sorts amatör som ändå talar de här termerna. Mm. Just det. För det finns i originalet, men där, mm, är de bara vita rockar som ska låsa in huvudpersonen. Mm. Mm. Det har hänt någonting på 20 år. Ja, mm, det har det gjort. Och sen så har väl lite grann att göra med att perspektivet har ju förstorats generellt. Så att, som du sa tidigare, så är det San Francisco vi är nu istället för en liten by. Det är ett urban 70-tals myller. Ja. Mm. Det finns en väldigt bra dialog här någonstans, halvvägs genom filmen. Någonstans i samband med att de är på det där spaet och bara lerbad, vilket ser fruktansvärt 70-tal ut. Mm. Men de talar om växters eventuella känsloliv. Mm. Och det är sånt där som jag kommer ihåg att min mamma pratade om när jag var liten. Alltså, hon har ju 5% flower power bohemeri i sig. Ja. Mm, att, ja, man vet aldrig. Alltså. Nej, säkert, man ska vara snäll med sina krukväxter och så vidare. Gärna prata med dem. Men så, och nu för tiden ska jag verkligen säga att nu har de här böckerna kommit och forskningen på
trädens hemliga liv. Just det, ja, men det har alltså, gått framåt. Ja, men också koppla tillbaka på The Thing och hela och liksom den här originalberättelsen Invasion of the Body Snatchers. Mm. Idén om växters intelligens eller alltså, det är hela problematiken här också. Ja, men precis. Så det blir snyggt, ja. Och när de är på det här lerbadhuset så är det en ganska tuff scen när de hittar en kropp under ett badlakan som det är något större fel på. Det ser ut som ett lik med spindelväv på sig. Mm. Mm. Det är en ganska lik scen från originalet också, för de hittar också den där, det ligger på ett biljardbord eller vad det är då. Det här. Mm. Men det, och det är häftigt originalet, så det glömde vi lyfta lite grann. Och det är häftigt på samma sätt i den här, det är nämligen en kropp som inte tycks vara riktigt färdig. Det finns inga riktiga drag. För den blir ju mer och mer lik en av karaktärerna till slut. Mm. Man ser inte det först. Det är ganska coolt. Det är som att det är en ofärdig människokropp. Det finns också en väldigt bra scen i en trädgård. Så mycket växter här nu. Där de hittar så här kroppar som ligger i rabatten. Och ser ut som de ligger där och gror. Kort sagt. Vi nämnde Stephen King tidigare. Han är ju sur i förhållande till den här trädgårdsscenen. Men det är en väldigt våldsam del av den här scenen där Donald Sutherland tar något trädgårdsspade och liksom klyver en av de här mänskliga kroppernas huvud på mitten. Det liksom låter sådär ungefär. Body horror. Ja, men det kan man säga. Typ. Och då skriver Stephen King att när jag såg den här scenen då undslapp jag mig i ett äcklat läte och la handen för munnen och frågade mig själv hur i helvete kunde det här få en PG-13... Alltså, men det kan man förstå, eller vad det var... Ja, men man kan se ibland hos Stephen King att det lyser igenom någon sorts moralisk von oben-svineri när han skriver om skräckfiktion. Det är ett exempel på det. Det är också ett exempel på att den här filmen innehåller ganska starka och våldsamma scener. Ja, exakt. Och de har verkligen pushat på den från originalet, som också är växthuset då, med högaffeln i bröstkorgen. Det är den våldsamma scenen där. Här har man gjort en remake 30 år senare. Hur ska vi ta i tillräckligt? Ja, klivet, ja, det är verkligen brutalt. Men, och sådana scener blir ganska effektfulla i relation till resten av den här dialogdrivna, psykologiskt obehagliga filmen. Jag gillar att man slänger in lite sånt. Och sen den här idén om då, alltså, som man tillskriver zombies till exempel. Alltså, det här är inte människor, därför kan vi visa detta. Alltså, just det. Hur vi förhåller oss till människokroppen inom citationstecken. Mm. Är det människokropp? Nej, men det är inte riktigt det. Det är en ondskefull kopia och sådär. Då kan vi väl göra så här. Mm. Och det kanske ligger någonting i det, varför man ens får visa det. Det är tänkbart. Mm. Det finns dock inte bara äckel och kladd i den här filmen som kan vara otäckt. Det finns också lite så här socialt obehag. Man har notchat upp den biten. Mm. Till exempel så ringer Donald Sutherlands karaktär något telefonsamtal för att be om hjälp att lösa den. Jag tror polisen eller något. Ja, och då svarar de honom med hans förnamn. Mm. Som man gör i USA. Men de vet inte hans förnamn. Nej. Mm. Ja, det är snyggt. Och sen det här som jag pratade om tidigare i originalfilmen. När man visar liksom stadsvyer, sådär, eller byvyerna som det var då. Mm. Och att folk rör sig lite annorlunda och obehaget som finns där i. Mm. Det har man ju gjort mycket bättre här, tycker jag. Ja. Det här är ju fingertoppskänslan på ett helt annat sätt än alla tidigare filmer vi har pratat om. För här, liksom, folk står lite i viloläge, lite i fel vinklar. Alltså någonting känns lite off hela tiden. Men du kan inte liksom säga att det... Det är inte övertydligt, utan och den alltså, samhälleliga obehaget som vi pratar om här, som socialt obehag. Mm. Alltså det är väldigt bra gjort. Och sen ska vi säga det om de här poddpiplarna också. Mm. Det låter ju som vi två, poddpeople. Ja, just det. Mm. Jag har inte tänkt på. Vi är ju poddpeople. Mm. Men de är ju lite mer monströsa här. Ja. För det är ganska otydligt vad det är som gör dem till monster i originalfilmen. Här har de... De liksom varnar varandra genom att så här, gapa stort, peka och väsa. Lite ringvålnad i Sagan om ringen. Ja. Så här, hjält, väs, tjut. Alltså lite mer monster. Ja, men alltså det gör de ju omänskliga med den mänskliga kroppens egna medel. Mm. Alltså, det är ett konstigt beteende. Som egentligen går att koppla till det sociala obehaget. Mm. Varför beter du dig? Jag ser att det är du. Alltså, man pekar inte och skriker på folk. Nej. Mm. Det är väl överhuvudtaget ganska bra statistregi här. Du nämnde att folk står på så här, vilar i en grads fel vinkel. Mm. Mm. Kanske är den goda regissören Philip Kaufmans
fina hantverk som syns här. Och med tanke på vilka skådespelare som är med så gissar jag att det är ganska hög budget. Och då tror jag att i liksom, motsats till många filmer som gjordes på 70-talet där man bara filmade, gick runt med en kamera och gjorde film, mer eller mindre, så har man nog regisserat statisterna som du säger. Mm. Nu ska vi ta Statsvy, men nu beter vi oss så här. Mm. Får jag en koppling tillbaka till gamla filmen? Hemskt. Vi ska ju jämföra lite grann. Ja. Och då sa vi det att man kan ju spela de här förvandlade människorna genom att bete sig som dem. Mm. Så det är bara att liksom hänga med. Mm. Men då får du inte uttrycka några känslor. Och i den gamla filmen så var det en hund som höll på att bli påkörd. Mm. Det finns en väldigt, väldigt märklig scen i den här nya. Mm. För då ska de ställa sig i någon kö där och spela neutrala. Då springer förbi en liten hund med ett människansikte. Mm. Ganska fult applicerat på 70-talseffekt. Vilket gör att hon blir rädd då. Mm. Men mycket märklig scen. Ja. Fast då tänker jag att de har, alltså att det är ett sätt för de här att, alltså de har den här sjuka figuren för att outa folk liksom. Mm. Ser du den så kommer du reagera. Ja, jag får göra. Det är obehagligt så att, ja. Det är också ett easter egg för de fans av originalet. Ja, precis. Som har löst biljett och vill se en uppnotchning. Ja, mm. Och känna igen sig, för det gillar man ju. Och på tal om igenkänning från originalet så finns det några riktigt roliga kopplingar när man ser dem så här ihop som vi har gjort. Mm. Dels Don Siegel, alltså regissören till förra, spelar ju taxichaufför, cameo helt enkelt. Mm. Men den framförallt roligaste scenen är att huvudpersonen i originalet slutar ju sin, alltså mot slutet av filmen så springer han så här och bankar på bilar och säger att de kommer, vi måste skydda oss och sådär, vi har någonting åt detta. Exakt det gör han i den här filmen, samma skådis. Mm. Det är snygg övergång tycker jag. Ja, det är coolt. Det, ja. Det här är en mycket ambitiös långfilm med stort L. 1,55. Mm. Jag tycker att den är på tok för lång. Mm. Mm. Ja, men, ja. Om man jämför med andra skräckklassiker från samma årtionde så kan man ta upp Omen, 1,51, Exorcisten, 2,02. Jag kollar här för att känna till det. Jag tycker inte att man har riktigt material och innehåll för nästan 2 timmar. Nej. Det här hade varit effektivare och roligare att titta på om den höll sig till originalets 1,5. Vi tycker ofta så. Mm. Och jag har verkligen med det här. Men det är intressant, jag har inte tänkt på att Exorcisten är 2,02. Och kanske inte ens Omen är 51. Men det måste ju vara så pass bra om man ska köpa den tiden. Ja, och det gör ju mig lite tveksam inför det här omdömet att det här skulle vara världens bästa remake. För den känns inte som en genomgående klockren film som de här två andra klassikerna är då. Nej, jag får hålla med det. Men med det sagt, alltså hur väl uppfyller den här filmen potentialen som finns i originalet från 1956? Alltså det är förhöjt socialt obehag. Det var det vi var ute efter. Och så tror jag att man märker när man lyssnar på oss nu hur vi pratar så är det en sak i skräckfiktion som vi gillar, du och jag. Mm. Alltså vi är fans av socialt obehag. Mm. Eller även privat. Nej, det är väl det man är rädd för. Vi kallar det också brottet mot reciprocitetsprincipen. För att krångla till det lite extra. Mm. Det har man ju verkligen tagit tillvara på. Och sen så, återigen det här samhälleliga. Om vi säger att förra filmen skildrar liksom ett ideal som är satt under hot. Mm. Vad man liksom upplevt som ett ideal och det är under hot. Här känns det mer som att idealet är hotet. Mm. Det som du var inne på att man kunde tolka den gamla som. Mm. Här är det så här, de skojar lite grann om att vad blir du när du blir förvandlad? Blir du republikan? Mm. Eller akta så att du blir republikan eller någonting. Mm. Alltså de vill ju ha sitt lerbad och han vill skriva poesi och sådär. Mm. Ja, så det är ett sätt att säga att det är en bra remake, att man har fått till det där verkligen in i det moderna 78. Men hur gör vi det? Hur problematiserar vi det här med människors förändring och likriktning nu? De vill ha kvar sitt 70-tal San Francisco som den gången var. Det sket sig ju tyvärr. Ja, och det var det vi var inne på i frågan om Omen och sådär också. Liksom det här, vart ska det ta vägen efter 68-rörelsen eller liksom 60-tals de frihetliga andliga rörelserna som fanns då? Vart ska vi landa in nu i slutet av 70-talet? För det var ju det där att Omen blev så populär för att som svar på alla, liksom, kyrkorna fick så mycket nya medlemmar. Mm. Många tog sig dit. Alltså det finns någonting där i slutet av 70-talet som är lite ovisst vad man ska ta vägen. Så därför kan jag tänka mig att den här filmen uppfattas som en bra remake då också. Mm. För remakes anses ju ofta som, de tas ju ofta emot med lite försiktig entusiasm. Ja. Typ The Thing då. Men här så kanske man bara satte den, liksom, den passade in i 70-talet. Så den, liksom, den funkade direkt och den var liksom bra, förnyad på ett bra sätt. Mm. Vi slår till med en 10-poängare här. Det här är absolut inte en 10-poängare i fråga om hur bra filmen är.
Men i fråga om hur Ellen förvaltar arvet då, så är det full poäng. Ja, men höjt rätt grejer. Vi tittar på originalet från 50-talet. Då är det en 50-talsfilm. Vad vill vi ha mer av? Ja, det fick vi. Mm. Om man absolut inte kan få nog av remakes av den här klassiska berättelsen, så kan man gå till Body Snatchers från 1993 eller The Invasion från 2007. Där spelar Nicole Kidman och Daniel Craig rollerna. A.K.A. en stor film. Mm. Alltså en väldigt potent berättelse. Har du sett den? Ja, The Invasion har jag sett från 2007. Ja. Men jag kan inte, jag kopplar inte den till den här filmen då. Nej, okej. Okay. Den är lite annorlunda. Mm. Men och inte så jättebra. Nej. Då skulle jag säga att den här från 78 är bättre. Om ni har några tankar om hur väl arvet förvaltas i dessa ytterligare remakes, så hör av er till oss på Facebook eller Instagram eller på varjetimmenpodcast@gmail.com. Mm. Ska du passa på att locka med t-shirt försäljning här innan vi går på sista paret för idag? Just det, vi har ju några t-shirts kvar designade av Instagram-användaren Ellen Lejonkatt. Ett geni kan man ju säga. Mm. Monsterskapare. En sån kan man få tag på genom att swisha in minst 150 pistoler till 0729099410. Mm. Så skriver man vilken storlek man vill ha och vilken adress vi ska skicka det till. Namnet kommer ju ändå. Ja, ni vet detta. Köp en tisha. Vi har idag uppmärksammat att samtliga filmer i dagens avsnitt har litterära förlagor, så även den sista. Flugan är en novell från 1957 av franske Georges Langelin. Jag kan tyvärr inte ordet för fluga på franska. Nej, det kan inte jag heller tyvärr. Nej. Men intressant att återigen då skriven 57, filmatiserad 58. Man plockar upp och skickar vidare. Mm. Det syns i den här filmen på att det finns förvånande många franska namn bland personerna. Mm. Och huvudrollsinnehavarna har ju också så här väldigt fransklingande efternamn. Mm. Och många bryter på franska och sådär. Så det är väl det man, ja, man hedrar det arvet lite grann. Kanske. Jag vet inte om det menar att den ska utspela sig i Frankrike. Nej, jag tänkte på det på inredningen och sådär i huset. Alltså det är ju väldigt borgerligt, men det ser väldigt europeiskt ut. Mm. Tolkar jag det som. Mm. En vaktmästare som bryter på kraft i franska. Mm. Vi ser här Vincent Price som ängslig. Ja, det var nästan obehagligt. Vad tycker du om det? Nej, men alltså jag, det gjorde mig glad hela filmen. Mm. För jag log åt det. Men han passar ju bättre i Witchfinder General till exempel. När han har sin pondus och liksom stora kroppshydda. Och kan bassonera ut ådrar med sin röst. Mm. Här spelar han liksom helt och hållet motsatsen. Han ville liksom förminska sig själv nästan. Och ängslig och nervös. Och, ja, det skadade lite grann tyckte jag. Ja, men det här är inte en roll som jag klippt och skruven för honom. Jag tänker på att han är lite för lång för att vara för sig kommen. Mm. Han är ju huvudet längre än över och står där liksom till att kompensera sin längd med någon sorts dinosauriearmar. Men och samtidigt så har han sin utstrålning så han är fantastisk att titta på. Mm. Även att det blir lite löjeväckande. Den här filmen handlar om en forskare som kommer på att han kan teleportera saker mellan två pods, kan vi kalla dem kanske. Mm. Och ska vi något tillfälle då testa med sig själv och då blandas han ihop med en fluga. Ni känner till detta. Vi tar det kortfattat bara. Men då tänker jag så här, på tal om Vincent Price. Han skulle ju spela den här drivna forskaren, absolut, tänker jag. Absolut. Det här är bara liksom, mycket bättre. Ja, byt roller på dem. Filmen börjar med att man hittar den här forskaren i anslutning till hans labb. Där han verkar ha pressat sönder sitt eget huvud och hand i någon sorts hydraulisk press. Mm. Det är ett mysterium som ska lösas. Vincent Price spelar den här forskarens bror. Och det finns även en förtvivlad hustru. Som ringer och säger att jag har mördat honom. Mm. Och verkar ganska glad och nöjd med det. Ja. Så det är egentligen där det mysteriet är. Hon verkar liksom knäpp. Det är konstigt. Och hon reagerar väldigt starkt på flugor som flyger runt. Mm. Men den är väldigt lik The Invasion of the Body Snatchers från 56. I fråga om vad? Ja, men dels i expositionen då att du börjar i slutet lite grann. Mm, mm. Så att den är mycket tillbakablick som just kommer sen. Och även att det är verkligen en polisdeckare. Mm. Det är liksom Poirot-vibbar fick jag verkligen sådär. Åh, vad är det som har hänt här? Här har vi ett
ett svårförklarat mod. Mm. Alltså man rycks nästan med i det för att det är så välgjort. Just det, och man drar ut lite grann på det här. Så efter en halvtimme ungefär, då är det flashback till hustrun och forskarens tillvaro. Vad är det som har hänt? Ja, men precis. Och här har vi den här framstegsdyrkan återigen, alltså den här 50-talstendensen att vi kommer kunna komma vidare med vad vi vet om världen ifall vi bara vågar utsätta oss själva och andra för vissa etiska risker då. Allt är möjligt kort sagt. Och det finns ju i dialogen en del så här logiska resonemang om det som kan uppfattas som fantastiskt eller rena fantasier. Mm. Alltså, ja, men det här behöver inte vara helt omöjligt. Och löser vi det så kan vi rädda världen nästan. Alltså det är verkligen de aspirationerna man har. Mm. Om man jämför den här med Invasion of the Body Snatchers eller The Thing from Another World så är ju den här, den har en mer gotisk stämning. Alltså i början så hör vi kyrkklockor på avstånd. En svart katt springer över gatan. Som heter Satan. Eventuellt. Och de här experimenten, de försgår ner på källarplan, lite kyffer så här. Så det finns ja, men någonting lite franskt över det hela. Mm. Det känns inte så amerikanskt, utan snarare rätt så europeiskt. Det gör det ju, man kan också koppla tillbaka på sådana här klassiska berättelser som Skönheten och odjuret så småningom. Mm. Men, och även Frankensteins monster, alltså den galna professorn som ställer till det och skapar ett monster kan man ju säga. Och det är en ganska bra device, alltså när det här projektet då har gått åt helvete och forskaren är ja, monsterifierad. Då gömmer han sig på sitt lilla downstairs room. Och han skickar ut meddelanden under dörrspringan till sin fru. Så att något fruktansvärt har hänt. Du måste hjälpa mig men jag vågar inte visa mig för dig. Jag kan inte prata. Nej, just det. Så jag skriver. Så där har vi de här de skriftliga dokumenten fram och tillbaka. Också en sån här typisk gotisk litterär effekt. Den kanske bästa, effektivaste scenen i filmen tycker jag. Även när hon får med. Ja, när det är liksom uppdagas och det är obehaget av att vara utestängd och någonting fruktansvärt har hänt. Och då börjar vi liksom fantisera om monstret där innanför och sådär. Ja, men det sätter igång en massa bilder utan att det behöver bli tal om några bilder för oss. Och sen när hustrun till slut släpps in i hans lilla kyffe, då har han en sorts svart duk över huvudet. Elefantmannen tänker jag på, Lynch. Ja, men eller, liksom, det ser väldigt bra ut, så det är också fransk med hela saken. Mm. Och sen är det en äckligt schysst reveal där, för hon vet ju inte vad det är med honom, för han gömmer sig. Mm. Och knackar i bordet som svar och sådär. Mm. Så han hade den i fickan hela tiden, men sen så... Jag vet inte varför den kommer fram, men då är det liksom en liten, någon slags klo som är ganska snyggt gjord och sådär. Och hon förstår att det här är verkligen ett monster. Det ser ut som ett antal korpnäbbar satt vid varandra. Ja, och jag var inne på det här med förvandlingen. Och den har ju liksom skett rent fysiskt då i huvudet och armen. Mm. Men det sker en inre process då, så han brottas ju liksom intellektuellt med flugan. Så hans friska högerhand försöker skriva, men då kommer liksom vänsterklon och tar bort den och han blir mer och mer slut i huvudet. Och han blir liksom sämre på att uttrycka sig och färre ord och väldigt så här stappligt. Och bland det sista han gör är att lyckas skriva I love you. Så här. Mm. Lite starkt så där tycker jag. Det är också ett gotiskt motiv, alltså personlighetsklyvningen. Mm. Någonting annat tar över i samma kropp. Jekyll och Mr. Hyde. Ja, men verkligen. Och sen så visar det sig då att det är hon som har hjälpt forskaren att mosa sig själv. Och anledningen till att hon har hjälpt honom att mosa just huvudet och handen, det är för att undanröja den här fruktansvärda hemligheten. Mm. Vad han har gjort med sig själv. Mm. För här är det inte frågan om en så här successiv förvandling som vi kommer att prata om sen. Utan här har förvandlingen skett och då resulterar det i att han fick ett flughuvud och en flugarm. Och det gör ju också att... den här frun då vet om att det finns en fluga med hans arm och huvud. Mm. Så det finns ju någon förhoppning om att hitta den här flugan och kunna återställa hela det här debaclet. Mm. Så hon tänker att hon har dödat ett monster, eller the thing som hon säger ofta då. Mm. Vi har en liten gosse i ensemblen. En halv-okej barnskådis. Ja. Som är den som löser mysteriet med flugan. Han hittar den, ja precis, men de pratar om den här flugan att den ser lite speciell ut. Mm. Hans intresse för flugor, att fånga flugor och sådär, det är en ganska ansträngd plot device för att det ska bli rimligt i slutet att han knäcker det.
Ja, och den karaktären, det kunde de ha gjort mycket mer på. För där tycker jag det finns ett, alltså, ganska lätt att känna sig känslomässigt engagerad i att... För hans pappa har dött. Mm. Och det försöker de... Liksom, Vincent Price springer här emellan och försöker vara snäll och bara liksom släta över allting. Mm. Och mamman anses ju som galen. Mm. Det är ingen som tror på henne. Pojken verkar som att han inte kunde bry sig mindre. Nej, men exakt. Men jag menar, jag, det går ju verkligen att trycka på det. Vad hemskt. Du får ju träffa din mamma nu. Hon liksom på väg till hispan typ. Och... Mm. Den här filmen slutar i en ganska ljus ton efter en rätt så makaber reveal. Jättekontrollerat skulle jag säga. Ja, men ändå halv okej. Fru och barn är välbehållna. Ja, ja. Och Vincent Price, han drar någon sorts ja, men ganska bra monolog om sanningssökandets farlighet. Mm. Så här, det måste finnas gränser, men ja, någon måste också göra jobbet. Ja. Vetenskapsdyrkan. Det får man säga, ja. Mm. Nämnde du att den här filmen var i färg? Nej, inte sagt. Nej. Det är värt att nämna. Ja. Och du kan väl säga att The Invasion of the Body Snatchers från 56 finns i både och. Mm. Så det här sker i skiftet. Och det ser ju supersnyggt ut. De här pastelliga, matta färgerna. Mm. Livar ju upp en sån här gammal film. Visst. Och jag skulle säga att den här känns i största allmänhet som en mer modern film än de två andra, de femte allt vi har pratat om idag. Och det ligger såklart... glasklar logik i det. Här är vi länge fram 50-talet på väg in i 60-talet. Mm. Finns lite större svängrum och kanske lite mer vana vid mediet, både hos publik och filmskapare. Och det är att man har liksom börjat, vad ska man säga, självransakas lite grann. Hotet kommer inte nödvändigtvis från yttre rymden nu, utan det, alltså, det kanske till och med finns lite kritik mot vetenskapsdyrkan. Alltså det kan gå fel också. Vi kanske ska vara lite försiktiga. Finns det verkligen. Ja, för det är ändå... Det är liksom självförvållat, alltihop. Jag skulle också säga att man slarvar inte bort några bra spår i den här The Fly 1958. Utan det man har att jobba med, det fullföljer man. Ja, det håller jag med om. Men är inte det också lite för att det är en mycket tydligare, enklare, mindre plott? Jo. Alltså det är färre skådisar, färre karaktärer, tydligare problem. Alltså det, ja. Mm. Än att jämföra med de andra som är... Ja, om vi kommer in här lite grann då på potentialen. Mm-hmm. Så jag tänker att vi närmar oss där. Den är lite lägre här väl? Ja, alltså jag skulle säga att den här filmen är så bra att den inte behöver en remake. Ja, just det. Ja, men för faktor egentligen. Såklart. Mm. Ja, men jag skulle säga att den också är lite lägre för att det är sånt... Alltså den här kan du uppdatera. Mm. Du kan inte tillföra så mycket. Nej. Kanske lite det du är inne på. Den är liksom lite komplett och den är så pass enkel och tydlig i sin problematik så att... Ska man ta med den in i 80-talet så kan man ju utveckla body horror-grejen. Det har inte riktigt hänt här. Nej. Han blir ju någon sorts... ja, alltså det finns ju mycket med alltså mutationen och artöverskridandet. Mm. Som man skulle kunna visa på mer raffinerade sätt, möjligtvis. Och det är väl gemensamt för alla de filmer vi pratar om idag. Ja. Alltså behovet av en remake. Ja, men du kan göra vissa saker rent visuellt mycket smidigare. Mm. Och visst, det är... Man ska säga en sjua på potentialen. Det kan vi göra. Om vi ska skriva en önskelista så kan vi också notera att vi vill ha mindre än 30 minuters exposition innan det göttiga börjar hända. Och att man kan tona ner 50-talskladdet. Ja, återigen, samma grej här ju. Ja, Vincent Price blir nästan... det blir nästan olidligt att se hans... honom träda in i fadersrollen. Mm. Mm, det är 50-taligt. Ja, 50-farligt. Är du redo för David Cronenbergs The Fly från 1986? Ja! Vi nämnde ju tidigare det lite läckra med en auteur som går in och gör vad den vill med en gammal 50-talsklassiker. Det är den här Flugan från 1986 av Cronenberg. Ett bra exempel på. Mm. Han är väl kanske... Mer tydligt än auteur än John Carpenter nästan. Ja, men det skulle jag verkligen säga. Han har en nisch och en stil som är... Och han rör sig mer i det här konstfilmlandskapet än vad John Carpenter gör. Och kanske att han står lite utanför Hollywood i egenskap av kanadensare och ofta liksom kanadensiskt producerade filmer. Ja. Manus är hans variant av The Fly från 1986. Det är skrivet av honom själv och Charles Edward Pogue, som också har skrivit manus till Psycho 3 och den långt ifrån briljanta Dragonheart. Mm. Vilket kanske här då lite grann säger att
Cronenberg är den drivande. Eller han har ju liksom tydligt varit med och skrivit här och påverkat. Ja, det vet vi inte, men det känns ju som att det är mer tydligt en auteur här. Han har hörsammat vårt önskemål om en mer effektiv exposition där berättandet kommer igång direkt. Och han har satt Jeff Goldblum som forskaren Seth Brundle och Gina Davis som Veronica. Och Veronica är en journalist som lär känna den hemlighetsfulla forskaren på en vetenskaplig konferens. Och inser snart att hon har världens scope här. Ja, verkligen, vi tittar på de här efter varandra. Och det var ju alldeles, alldeles underbart att bara slussas in i den här 80-talsstämningen. Bara typsnitten av det här blåa, läckra i början. Ja, alltså det är något Terminator-aktigt hela saken som gör att när man kommer från 1958 års filmskapande så är det som att vakna upp frisk efter en veckas influensa. Så här, äntligen känns världen som min egen igen. Och precis som du var inne på den här expositionen så träffas de här två huvudrollsinnehavarna i en kort scen. Och sen åker han hem och berättar att jag håller på med det här och jag ska liksom teleportera saker. Eller alltså, ja, det är så skönt att vara igång då. Ja, och det uppstår ju genast en konflikt mellan dem. Att hon vill ju såklart använda det här materialet och få någonting gjort. Han vill hemlighålla det tills han är redo att möta världens förväntningar på honom då. Så där har vi en intressant social dynamik dem mellan också. Ja, och spänningen då mellan man och kvinna. Någon slags heteronormativt sökande, kanske man kan säga. Efter vad? En möjlighet att ligga med varandra då? Ja, det är väl det handlar om kanske. För det kommer de göra. Ja, men alltså eventuellt att man skulle kunna vara lite kritisk mot henne. Alltså hennes, hon, som karaktär så är hon en musa. Liksom, en, alltså, det är ju geniet här, Jeff Goldblum, eller Seth Brundle, som står i centrum och gör sig hörd och sedd genom att prata med någon ganska passiv part till en början. Ja, fast jag tycker att hon är en ganska rivig och intressant karaktär. Alltså hon är ju granskaren och... alltså den som håller sig kritiskt till hans eventuellt megalomaniska hon fantasier väl, om sig själv. Ja. Så henne är det inget fel på, tycker jag. Alltså hon är ju en betydligt bättre och nu gillar inte jag det här begreppet stark kvinna. Nej. Alltså jag gillar ju starka kvinnor, men inte när det kastas runt i fråga om roller i filmer och sådär. Nej. Men om man jämför med till exempel Vicky Vale i Tim Burtons Batman från 1989. Hon är en sorts våp jämförelse med just det. Ja, men jag tänkte lite det här att, för att som du sa då, så får hon ny som det här och bara, men det här ska jag rapportera nu eller skriva om. Och så säger han, nej, gör inte det. Och då kommer han på att, men du kan få en exklusiv, du kan skriva en bok istället, så får du hänga med mig genom hela det här projektet. Och där initialt tänker jag att hennes roll blir beskådare av det här. Alltså, han måste ha någon att prata med för att vi ska veta vad som ska hända. Men sen visst, sen växer hennes karaktär ganska mycket under filmen. Ja. Och så blir hon allt viktigare, såklart. Och hon väljer ju bort sin relation med sin osympatiska man, eller vad det är. Ja, men den relationen är... på det här projektet. Ja, och den relationen är ganska lik Invasion of the Body Snatchers från 78. Det kan man verkligen säga. Hon har ett problematiskt förhållande med en kille och så träffas de. Och det uppstår en viss typ av spänning då när det inte nödvändigtvis är en kärleksrelation som ska utvecklas, utan att det finns något vänskapligt. Och de är väldigt bra skådespelare bägge två. De är lite lika nästan, tycker jag. Ja, ja. Men det är fantastisk kemi de mellan. Och Jeff Goldblum, kanske världens charmigaste människa. Ja. Tycker han själv i alla fall, sa du. Ja, jag menar, men det är ju sån där person som man tänker att han skulle vara rolig att hänga med och ta en bärs. Men jag har också tänkt mig att han är en sån som kan spela en skön kille även i tv-soffor. Ja, men alltså hans... När man tänker på det så som vi gör när vi sitter och tittar på den här... Man är ju glad för att han är med. Bara det här sättet, du vet, när han går med sitt swag och hur han... Ja, nej, jag tycker han är fantastisk. Ja, men det är lätt att förstå varför Gina Davis faller för honom. Ja. Fast han är någon sorts enstöring och... Ja, och det kan man väl vara lite kritisk till då i så fall, den typen av karaktär. För han ska ju vara den här utbölingen som är lite knäpp och isolerad. Men han är ju lite för charmig för att... Var det egentligen? Ja. Alltså, ska du verkligen trycka på det, då ska du ju ha någon som är mer off. Han är ju helt fantastisk i hur han liksom flörtar med henne och sånt där. Just det, han borde ju ha snackat upp vänna människor på den här vetenskapliga konferensen och kommit vidare därifrån utan hans hjälp. Ja. Vi har talat en del om auteurer och
I vad mått då det påverkar en berättelse att det är en viljestark och visionär person som har gjort filmen då. Mm. Jag skulle säga att den här filmen blir intressantare av att det är David Cronenberg som har gjort den. För då sätts den i ett sammanhang av hans övriga produktion. Mm. Där det mycket handlar om så gränslandet mellan människa och maskin, människa och andra arter. Liksom, vad är en människa och... Vad är teknologi lite grann? Vad går gränsen? Ja, hur långt kan teknologin ta oss och vad kan det riskera skapa? Ja, och det är det som han utforskar i sina filmer, till exempel Videodrome eller Rabid. Mm. Så den här berättelsen passar väldigt bra in i den. Ja, och sen finns det här också perspektivet och tidsperspektivet, att han kanske såg flugan när han var liten. Mm. Och så återigen då liksom autörens blick då som ungdom. Och då kan man ju föreställa sig, med tanke på hur den här filmen har blivit då, att... Han vill se förvandlingen mer ju. Mm. För det är det han trycker på här, den kroppsliga förvandlingen. Mm. Och det är typiskt Cronenberg. Mm. Men det är också, som vi kommer till sen, hur man uppfyller potentialen. Han lyfter ju någonting ur den filmen och gör det otroligt bra. Mm. För det är det som är det intressanta här. Mm. Och han kränger sig också förbi olika eventuella brister i originalstoryn. Liksom... Nu är ju Gina Davis karaktär med här och ska dokumentera vetenskapsmannens framsteg. Men när han teleporterar sig själv och det råkar slinka med en fluga in i podden, mm. det där rum, då är det resultatet av en fyllegrej egentligen. Mm. Alltså han har suttit hemma och supit lite grann och tänkt på hur briljant han är. Och så tar han ett snedsteg som han får betala dyrt för. Ja. Bra plot device. Mm. Men det som är intressant då, det är att han till en början känner sig renad, börjar han prata om. Han får ju nästan superkrafter. Mm. Det tycker jag är ett väldigt intressant perspektiv på det där med att han tänker ju att han har utvecklat. Alltså man känner igen sig från serietidningar och det här liksom när man kommer på det. Det är ett vetenskapligt experiment eller sådär. Mm. Mm. Och det är verkligen det som händer. Han blir ju superfysiskt stark och liksom vig och sådär. Mm. Bara hoppar runt i lägenheten. Alltså 80-talet är ju serietidningarnas... årtionde, och man kan ju bara ta Spider-Man som exempel, alltså Marvels flaggskepp. Ja, men och att Cronenberg, det är inte det han vill göra naturligtvis, men att han, det blir nästan som att han problematiserar hela den där idén med att liksom få superkrafter. Det kanske inte är så bra, liksom han tar det ett steg till lite grann. Ja, men alltså det vimlar av helt oproblematiska superhjältar i de här, alltså både DC och Marvels universum. Ja. Här är det lite schaskigare, mer kanadensisk syn på saken. Ja, men jag tänkte lite på Sara Bergmark Elfgren där hon pratade om när hon ville problematisera det här med magi. Mm. Det är också det perspektivet att oftast är det bara någon som får magiska krafter och använder det och så är det gött. Men tänk om det är farligt eller att du inte kan hantera det och sådär. Mm. Lite den vibben fick jag här också då av de här superkrafterna. Just det, och inledningsvis så blir ju liksom livet lättare för honom. Han blir extremt sexuellt potent. Han kan liksom bryta av armen på de här typiska 80-talsligisterna som hänger på baren. Ja, men det är också superhjältespåret där fortfarande ju. När han känner sig jäkligt potent överlag liksom. Och så ja, men den rättfärdige hämnaren. Ja, och den lite mobboffret, alltså den töntiga forskaren och sådär som kommer ut. Ja, som det ofta är. Ja, men, det håller inte i sig så länge. Nej, nedbrytningen börjar. Mm. Och bodyhorn sätter igång med ett par grova hårstrån som sticker ut från ett sår på ryggen. Mm. Sånt där gillar ju Cronenberg. Ja, och jag också kan man väl säga. Ja. Men du hatar ju abnormiteter på kroppen. Ja, men jag kan väl säga att jag gillar det i fråga om att det är liksom effektivt. Mm. Alltså jag äcklas ju verkligen av den här filmen. Mm. Jag tycker det är äckligt. Har du hår på ryggen? Inte sådana hårstrån i alla fall. Nej. Nej, men det är ju skönt. Det finns andra äckliga saker som är värre än oönskad kroppsbehåring. Vi har ju en scen där hans naglar börjar lossna för att eventuellt ge plats för något annat. Mm. Och det är sånt där som gör lite ont att titta på. Ja. Mm. Ja, men det är det jag menar med att jag gillar det. Sen när man gör body horror som funkar, att man reagerar. Alltså det är något mysäcklande. Alltså skulle du göra för bra body horror så mår du illa på riktigt. Mm. Men här är det ju alltså det här analogt roliga. Alltså mysiga body horror om man säger. Ja, men det är ju sådana här hissnande äckleffekter som lite grann skapar gemenskap i tv-soffan om man ser det. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja, det gör jag. Man reagerar
rent fysiskt tillsammans. Mm, jag tänkte på det du sa om Stephen King, var han utstötte ett litet ljud eller vad han skrev. Mm. I fråga om den här huvudklyvningen. Det är lite där man enas någonstans. Ja, men det kan man säga. Jag tror inte att The Fly fick PG-13-märkning. Så jag tror Stephen King kan sova gott om nätterna kring den saken. Men en annan sak som jag tyckte var intressant i frågan berättandet som vi var inne på lite tidigare, det är att han har ju verkligen streamlinat berättandet. Jag tänkte på Invasion of the Body Snatchers och sådär, man vidgar perspektivet. Och det känns som att det är lätt att göra det i fråga om en remake. Alltså lite större pengar, lite större möjligheter att göra en större film. Mm. Men Cronenberg är så mån om att visa förvandlingen och den fysiska förvandlingen och risk, alltså det här skeendet bara. Så han har ju krympt liksom casten egentligen och hela perspektivet. Så det är egentligen bara han, Brundle och så tjejen, och sen så finns det en liten konflikt då med en ex-pojkvän. Mm. Men sen är det inte så mycket större än så. Nej. Och det är härligt effektivt. Ja, men det är av godo verkligen. Alltså den här stackaren Seth Brundle, han förvandlas ju till någon sorts fusion monster. För att lyfta... Alltså i Carols terminologi. Ja. Mm. Och det är ju det är visat ur alla upptänkliga vinklar här. Mm. Mm. Förvandlingen som är så successiv. Mm. Men han förvandlas också mentalt. Alltså han vi nämnde den här klyvningen i originalet mellan det mer djuriska och det rationella. Mm. Här tar ju det djuriska över. Alltså han börjar ju se sig själv som en insekt och han börjar se sig själv som en eventuellt överlägsen organism som bör föröka sig och bör sätta människorna under sig. Mm. Alltså insekten har inte några känslomässiga hinder och den... Alltså han, ja, just det. Jag känner mig som en insekt som har sovit och drömt att han varit en man. Men nu har jag vaknat. Det är väldigt snyggt. Läckert. Men då har han kommit ganska långt in i förvandlingen, skulle vi säga. För ganska länge, när han börjar inse att han har på att förvandlas till en fluga. Mm. Alltså i början av den förvandlingen, när han förstår det. Mm. Då är han ju ganska nöjd. Och, alltså, och tycker det känns intressant. Och säger att det är inte alla som får chansen att förvandlas. Nej. Så den psykologiska förändringen är ju ganska snyggt skillad också. I och med att han blir mer ett monster och har liksom mer ondskefull gentemot sina medmänniskor och sådär. Ja, och man har alltså bytt ut det här resonemanget kring vetenskapens begränsningar och så vidare från originalet och istället fört in alltså hans resonemang om insekters olikhet från oss människor och deras suveräna brist på empati och så vidare. Mm. Så Cronenberg tar ju det här, alltså diskussionen kring vetenskapens potential i en mörkare riktning. Ja. Extremt Cronenberg. Ja, precis. Det är det han gör allra bäst. Vad tycker vi om slutstrider i den här podden? Ja, vi brukar vara lite kritiska. Mm. De tenderar att vara lite långa. Mm. Men den här är inte så dum. Nej. Men den är lite speciell också. Mm. Ja, vi behöver inte ta allt för tydligt egentligen vad som händer i filmen. För det här ska man titta på om man inte har sett den. Mm. Så jag tycker inte vi ska spoila för mycket. Men vi har att göra med en nästan fullt utvecklad flugmänniska. Mm. Och egenskaper som den har. Vi kan ju nämna egenskapen att han smälter sin mat utanför munnen och sen sörplar i sig. Mm. Så han liksom spyr och sån frätande syra. Och ni har med er att det finns en obehaglig ex-pojkvän här. Mm. Som nog kommer hitta det älskande Tu. Ja. Ja, han får sina fiskar varma. Mm. Men det är ju en väldigt märklig relation hur de svänger fram och tillbaka. För han är ju sånt jävla as i början. Men han sen är ju inte riktigt det heller. Nej, men sånt finns också. Ja, socialt väldigt viktig kommentar av Cronenberg. Så det, man ska inte döma människor. Så nej. Nej, men äckelnivån maxas ju här i slutet. Ja. Det är totalt maxad body horror. Fullt ös. Hur väl tycker vi att David Cronenberg uppfyller potentialen i originalet? Mm. Potentialen var ju inte speciellt hög jämfört med de två andra. Nej, ja, men då tycker jag att det är tydligt att det är ett proffs här. Mm. Sättet att liksom dra i en tråd lite extra från originalet. Han vill se förvandlingen, det är det han är nyfiken på och då är det det han fokuserar på. Och att han liksom lyckas krympa då liksom själva perspektivets bredd. Han pinpointar verkligen en sak så att alltså, vi såg dem efter varandra, det är 9. Mm. Jag vet inte vad som gör att det inte är en 10 egentligen. Nej, men vi kan väl stå till med en 10 där. Det här är suveränt utfört. Jag vill säga att det här är den absolut bästa remaken av de här tre. Okej. Mm. Ja, men det kan jag hålla med om. Mm. I relation till originalberättelsen, eller originalfilmen så att säga, så ja.
Det tycker jag. Men tycker du inte att den här är den mest underhållande och mest helgjutna filmen jämfört med... Nej, men det skulle jag inte säga. Inte så självklart, nej. Nej. Alltså jag tycker nästan alla de här tre är någonstans på samma spektra av kvalitet. Asperger. Varför ska du tillskriva mig en massa Asperger? Nej, men det försöker inte. Nej, men det är en självreflektion också. Ja, men jag tror att vi har lite gemensamt där. Absolut. Men alltså, vi pratar om vissa filmer som är definitivt svinbra. Mm. Alltså det är ett toppskikt som är ganska... Det är inte jättemånga filmer. Mm. Sen finns det ganska stor massa bra skräck. Mm. DN4-or. Ja, om ens det. Alltså det finns ju... Ja, nej, men alltså här, de är någonstans här, det är bra skräckfilmer alla de här. Mm. Du snackade mycket om förfest i förra avsnittet och alltså det är en kul, ösig, välberättad, liksom fokuserad film som inte kräver så mycket av dig. Mm. Invasion of the Body Snatchers kanske har liksom högre potential att faktiskt skicka med någonting fundamentalt, alltså om du ser den under rätt omständigheter, och The Thing någonstans mitt emellan. Mm. Så det är lite olika typer av filmer. Men som en och en halv timmes skön body horror skräck med bra skådisar, så är den suverän. Mm. Jag tror att Invasion of the Body Snatchers från 1978, den tar ju död på varje tänkbar förfest. Ja, precis. Potentialen för de ändamålen kör till botten. Mm. Så kan filmer också vara. Ska vi ge oss på att sammanfatta det lite grann? Jag tycker det. Mm. Min så här spontana tanke om remakes innan vi gjorde första avsnittet om remakes, lite då tanke liksom, behövs remakes och vad fyller de för funktion och sådär. Och då känner jag att jag hade en ganska kritisk syn på remakes. Mm. Jag tycker inte det behövs. Jag tycker alltid det känns som att det är en dålig idé och kan man inte komma på något bättre. Mm. Och då tittar vi främst på 80-tal, alltså våran tids urskräck. Mm. Och så ska de göras remakes på dem på 2010-talet. Det ser vi att många av de här filmerna som vi pratar om nu, alltså The Thing och de här, de görs ju remakes på 30 år ytterligare senare. Mm. Jag har känslan av att remakes på 80-talsfilmer som görs nu är gjorda på grund av den här cyniska kapitalismen som vi pratar om ibland. Mm. Du ska bara, liksom, du vill inte tillföra någonting. Och man går nästan tillbaka till 50-talets studiofilmer som vi pratar om. Ja. Det är inte autörer som utvecklar en cool idé, utan du bara, men vi gör det igen. De flesta som gillar den då har glömt. Eller det har kommit en ny publik eller någonting. Ja, så. Det var flummet. Förstår men jag vad du menar? Ja. Jag tror att det hela kokar ner till att alltså, vi har vår egen nollpunkt i början av 80-talet. Ja. Där görs de filmerna som vi tycker är mallen eller urmodellen för kvalitativ skräckunderhållning. Mm. Att göra remix på dem, ja, men det kan slå hur som helst. Det kan bli bättre, men troligtvis blir det sämre. Mm. Vilket... är giltigt för de flesta fallen. Här har vi ju gamla berättelser, liksom inte ens vår föräldragenerations skräckfilmer, utan våra mor- och farföräldrars skräckgenerationsfilmer. Ja. Och då är det klart att vi kommer uppskatta dem när de rebootas i den mallen som vi tycker är kvalitativ skräckestetik runt 1980. Så på frågan där, i frågan om de här filmerna behövs remakes? Definitivt. Ja, det är jättebra att de gör det. Och gemensamt för alla de här filmerna, det är att man faktiskt kan plocka upp spår ur novellerna som egentligen faller tillbaka på. Då. Alltså det finns aspekter som man rent faktiskt kan göra. Så bara det är att den här filmen måste göras fullt ut någon gång. Mm. Man kan nästan se olika tidseros filmskapande som olika språk. Vi talar 1980-talska. Mm. Flytande, förstår, utmärkt, ja. Noll ansträngning. Det är en ansträngning att gå tillbaka till 50-talet. Det är en viss omställning. Mm. Vi tycker att det låter som ungdomsslang när någon gör The Invasion 2007. Mm. Eller för den delen Fredag den 13 2009. Mm. Det klingar jätteilla. Men det här språket förstår vi. Alltså The Fly från 1986 och så vidare. Mm. Ja, vår nivå. Vårt språk. Mm. Ja, nej, men, och det gör ju att alltså generellt så har jag bytt ifrån den här kritiska synen på remakes till någonting som man faktiskt får tillskriva någon slags potential. Mm. Alltså det här också med horror cycles, eller de här cyklerna som vi pratar om, att 30 år görs de här filmerna. Det kan man ju tänka att det är liksom, på grund av bristande fantasi eller sådär. Men det finns ju någonting positivt med, som vi har varit inne på lite tidigare, att ja, den här berättelsen, berätta den i den här tiden. Alltså det finns ju någonting... uppfräschande med det. Jag tänker att om man ser på olika sådana skräckberättelser och deras
Alltså jag tänker vampyren eller Dracula. Mm. Det är Converse-skon motsvarande. Mm. Det är liksom en design som det funkar bara. Mm. Det behöver inte jag. Men så finns det de här kanske lite mer speciella och unika berättelserna som jag pratat om idag. I alla fall vissa av dem. Alltså det kan bli väldigt intressant att pröva dem ibland. Mm. Med jämna mellanrum. Så kanske det misslyckas. För jag menar att vi kommer ju komma fler remakes på saker som kanske kommer funka bättre. Sen kan jag hoppas att det blir mer den här auteur. Alltså att det blir lite finare och lite ambitiösare förevändningar för att göra remakes. För nu känns det som att det saknas. Och det kanske är för att jag ser det som ungdomsslang som du var inne på. Ja, just det. Alltså, vi vill se vår tids bästa skräckregissörer ta sig an halvt bortglömda skräckberättelser som förtjänar att lyftas upp igen. Mm. Vi vill inte se liksom, musikvideo producenter sätta tänderna i våra gamla barndomsfavoriter. Nej. Det flyger inte. Det blir fabriksskit. Vi ska avsluta det här avsnittet med att blicka lite grann framåt mot nästa avsnitt. Då vi tar in en hemlig gäst för att diskutera skräckspel. Och för att ladda upp inför ett avsnitt så har vi en liten tävling. Mm. Man kan vinna PC-spelet The Thing i en fullständigt ordinär utgåva från början av 2000-talet. För att delta i den här tävlingen så vill vi ha lite hjälp med programidéer. Och det här har inte att göra med att vi har slut på sådana, utan vi skulle vilja ha lite förslag på, alltså andra så här tre par man kan göra ett remakes-avsnitt av. Mm. Alltså, nu har vi snackat om tre stycken 50-tal science fiction-filmer som har kommit i nytt utförande, någonstans skarven 70-80-tal. Vad finns det mer för grejer att göra på liksom liknande mönster? Mm. Vi ber om er hjälp. Ni kan vinna PC-spelet The Thing. Kommer tips där, så har ni chansen. Du har ändå dratt din grej om t-shirts. Den har dratt. Tror du att du fick några spekulanter? Absolut. Mm. Det är som vanligt, alltså ifall man beställer en tröja, då har man lite förtur på det The Thing-spelet, va? Så är det ofta så tydligen. Ja. Mm. Vi tackar dig för att du har stått ut hela vägen fram och vi önskar dig en god natt. Fortsätt titta på stjärnorna.